Nu är vi igång. Välkommen professor Jan Blomgren till Malmö. Tack så mycket. Ja, du får jättegärna börja med en kort presentation på vem du är, vad du jobbar med, och vad du har på gång just nu och vad du är aktuell i. Ja, på den privata sidan, om vi tar den först, gift med Annika, 3 barn som är mellan 20 och 30 allihop. Mm. Professionellt, större delen av mitt liv har jag varit nörd. Mm. Det vill säga jag har varit akademisk forskare och lärare fram till för 15 år sedan. Jag var professor vid Uppsala universitet i ämnet tillämpad kärnfysik. 2009 valde jag att lämna lärostolen. Jag var den första professorn på minst 30 år som gav upp en lärostol frivilligt, beroende på att jag fick ett spännande erbjudande från industrin. På den här tiden så skulle det byggas ny kärnkraft i Sverige, hade Vattenfall tänkt sig. Så jag fick en roll som spindel i nätet för kärnkraftskompetens inom Vattenfall-koncernen. Det var ett mycket spännande jobb 2009. Och en av uppgifterna var som sagt att hitta folk till att bygga ny kärnkraft. Nu är det diskussioner om det igen här i Sverige. Det är ju det, ja. Mm. Det är ju det. Det där var ett spännande jobb 2009, det var inte lika roligt 2013, för då hade jag tittat i kristallkulan och konstaterat att jag trodde inte det skulle bli någon nybyggnation. Och mycket riktigt, efter valet 2014 fick vi en regering då som raskt dödade alla de planerna. Men jag såg det faktiskt komma innan det kom, så jag lämnade innan dess och startade istället eget företag. Så att sen stort sett prick 10 år tillbaka så har jag drivit min egen firma, konsultfirma, bestående av mig själv och rutinerade personer jag har lärt känna som jag hyr in när jag behöver dem. Jag har alltså ingen fast personal, men när en kund behöver lite hjälp då plockar jag ihop några kloka gubbar och gummor och sen ger lite goda råd till kunden, håller utbildningar, ger lite tips om någon vill köpa upp ett företag så kan vi hjälpa till att göra bedömningar. Den sortens arbeten. Det där var en oerhört rolig verksamhet fram till 2020 började. Vid det laget hade jag nästan bara jobb utomlands inbokade under ett år framåt. Och sen helt plötsligt under andra veckan i mars så blev jag tekniskt sett arbetslös. Det kom något som hette covid. Ja, det har vi alla hört talas om. Ja. Och det där gjorde ju då att det stängde alla gränser i världen så jag kunde ju inte komma till kunden. Och min verksamhet i Sverige handlade mycket om att ge expertkurser och så helt plötsligt fick man inte samla personer i ett rum och träffas. Och den typ av utbildning jag jobbar med den funkar inte särskilt bra på nätet utan man behöver faktiskt vara i rummet för det handlar om att jobba tillsammans. Så där stod jag då, vad gör jag nu? Då skrev jag en bok om hur vi har ägnat politik åt att försämra den svenska elförsörjningen. Den boken kom ut våren 2021 och sen bara några veckor senare började elpriserna att stiga och stiga och stiga och stiga. Och vi fick då elpriserna femdubblades på ett halvår. Okej, så din bok kom ut precis innan? Den kom ut precis innan och den beskrev mekanismerna bakom varför det blev på det här viset. Sen ledde det ena till det andra. Först ut var Access, PJ Anders Linder. Han hade läst boken och spelade in ett halvtimmes YouTube-program om det i Access TV. Sen är det så att Sverige är litet så alla medieaktörer sitter och spanar på varann. Och det där ledde till inbjudningar till alla de andra ganska fort därefter. Och sen har det bara rullat på. Så idag lägger jag en ganska stor del av min tid på olika typer av mediala insatser. Jag är ute och håller föredrag på branschmässor och liknande. Varför har vi den situation vi har? Vad kommer att hända? Tittar i kristallkulan. Och jag skriver en hel del krönikor. Det ledde till att jag startade en podd tillsammans med Lotta Gröning. Ja, så att nu har jag en väldigt blandad tillvaro här och trivs ganska bra med livet. Ja det, man kan säga att det är mycket. Du har många bollar i luften samtidigt, kan man väl lugnt säga. Och det måste vara en konstig känsla att skriva en bok och släppa en bok. Och sen så har vi elpriserna som skenar iväg. Man kan ju inte känna liksom att... I den situationen kan man ju inte bli glad över att man hade så pass rätt kanske. Det var ju ändå en kris som vi fick där och det drabbar ju väldigt många. Och jag tänkte att vi ska kanske komma till det och prata lite om det är okej. Okay, och köra på det.
Men du nämnde att du har en podcast tillsammans med Lotta Gröning. Och det är en podcast som är jättebra, som jag också lyssnar på väldigt ofta. Kan du berätta lite grann mer vad man kan hitta där om man skulle vilja läsa lite mer? Du har ju en bok som du nämnde. Mm. Är det något annat som du är aktuell med just nu? Ja, faktiskt. Boken som jag nämnde tidigare, den heter Allt du behöver veta om Sveriges elförsörjning. Det kommer en uppföljare om några månader. Yes. Allt du behöver veta om kärnkraft. Den första boken, den var ganska debatterande, ganska polemisk. Jag menar, jag går igenom svensk energipolitik och jag gör ju ingen hemlighet av att jag är ganska kritisk till många av de beslut som har fattats. Framförallt att man har fattat beslut utan att göra en gedigen konsekvensanalys innan. Mm. Sen tycker jag ju inte om innehållet i en del av besluten också. Det är ju lök på laxen i sammanhanget. Men jag gick tillbaka till samma förlag och sa att nu har regeringen kommit ut ur garderoben och sagt att de vill bygga massor med ny kärnkraft i Sverige. Lyckas de med det så är det den största svenska industripolitiska satsningen på ett halvt sekel. Och då kanske det vore bra med lite allmänbildning i ämnet. Och det tyckte förlaget var en bra idé. Så den bok som kommer ut nu senare i vår, den är inte en polemisk stridsskrift, utan det är helt enkelt ett försök att beskriva hur funkar kärnkraft för personer som inte har en djup teknisk utbildning, utan den skriver för gemene man, journalister, politiker och andra lämpliga läsare. Mm. Ja, jag har ju läst, eller rättare sagt om jag ska vara helt ärlig, lyssnat på din bok som ljudbok. Det var 6 timmar av väldigt intressant information där du i princip gick tillbaka till när nätet började byggas i Sverige, det svenska elnätet, och egentligen fram tills idag. Det var ju en del om kärnkraft i boken också, vilket jag tyckte var jätteintressant. Det är mycket rimligt med tanke på att vi hade ju nästan hälften av elen från kärnkraft på 80-talet och ett tag framöver. Mm. Och ända fram till nyligen så var vi det land i världen som har mest kärnkraft per person i absoluta tal. Mm. Och vi är det fortfarande beroende på hur man räknar. Det finns 2 länder som krigar om titeln just nu beroende på hur man räknar. Men vi har alltså väldigt mycket kärnkraft i Sverige fortfarande, trots att vi har lagt ner hälften av verken. Ja, och om man skulle räkna, jag tänker spontant på per capita. Jag brukar räkna det mesta per capita när det passar. Ja. Kan man göra det inom kärnkraften också kanske? Oh ja. Frankrike har fler procent av sin elförsörjning från kärnkraft. Det är ungefär 70%. Sverige har någonstans runt 40% i dagsläget. Men vi använder dubbelt så mycket el som den genomsnittliga fransmannen. Och det beror på flera saker. Vi har en mycket mer större elintensiv industri i Sverige än vad man har i Frankrike. Sen vårt kalla klimat, det gör inte jättemycket. Jaså. Nej, men det gör ju en del. I andra länder värmer man upp husen med kol eller gas i ganska stor utsträckning. Man använder väldigt lite el för uppvärmning. I vårt fall använder vi värmepumpar numera i ganska stor utsträckning. Och det drar ju el. Mm. Men det är ju ett på många sätt vis miljösmartare sätt än att stå och elda kol och liknande. Så, men det här gör alltså att vi kilowattimmar per person, där är vi etta i världen i konkurrens med Förenade Arabemiraten. Yes. Ja, de var det första arabland som byggde kärnkraft och deras första verk har nu gått igång. Mm. Och om vi tittar på kilowattimmar per medborgare, då spöar de oss. Men om man tittar på kilowattimmar per bosatt person i landet, då ligger vi fortfarande före. Det är så att Förenade Arabemiraten har nästan 10 miljoner invånare, varav drygt 1 miljon är medborgare och resten är gästarbetare. Ja, de bor ju och använder el i landet ju, så att man kanske skulle haft med dem i statistiken också. Tar du med dem i statistiken, då är Sverige fortfarande före. Det är vi. När man gör de här jämförelserna, du nämnde ju att i Frankrike eller i Sverige är det ju mycket kallare. Mm. Jag kan tänka mig i Förenade Arabemiraten så är det ju jättevarmt. Och då går väl största delen, eller en stor del av det till kyla, kan jag tänka mig. Är det inte så att producera kyla är mycket mer energikrävande än producera värme? Oh ja. Och
Har man med det då i statistiken om man räknar per capita till exempel? Eller kan man lyfta bort all el som har med uppvärmning och kylning att göra? Det där är ju en mycket bra fråga som det brukar heta. Om du bara ska ha en tumregel, det går åt 3 gånger så mycket energi för att kyla ner som för att värma upp lika mycket. Och just Förenade Arabemiraten är, jag älskar att du tar upp det exemplet, för det ger mig en möjlighet att utrota några vanföreställningar om undertecknad. Det är så att när jag kommenterar svensk energipolitik så brukar jag försöka framhålla att förhållanden i Sverige är annorlunda än i andra länder. Vad som är klok energipolitik i Sverige måste inte vara det i arabvärlden eller i Sydamerika. Och just Förenade Arabemiraten är ett bra exempel. Jag brukar ju säga att solceller är ingen bra idé i Sverige. Men i det landet är det en väldigt bra idé. Därför att det mest energikrävande där, det är kylning, det är luftkonditionering. Och det beror på att solen skiner. Så att ha en extra elproduktion just när solen skiner, det är en väldigt bra idé i heta länder. Så där är solceller utmärkta för att driva luftkonditionering. Mm. Medan i ett land som vårat som är kallt, att ha minimal produktion när det är kallt och mörkt på vintern och maximal produktion på sommaren, det är ju liksom i ofas med användningen. Ja, det är lite kul om kanske byter vi ämne, men ändå inte. Just solceller var ju på tapeten för inte så länge sedan i Sverige. Vi fick ju bidrag om vi installerar sådana i våra hus. Jag vet många som gick in i branschen och sålde solceller. Man skulle installera det på sina tak. Jag personligen gick inte in i det med lite samma tänk som du har. När det är som kallast, när vi behöver energi som mest, så är det ju en mörk period i Sverige. Ju. Det är ju just från 8 till 16 typ. Och jag tror inte solceller producerar el på natten. Nej, de gör inte det. Det känns inte så, nej. Så att spontant så tänkte jag att det där är ingen bra investering. Och så kom det här argumenten då med att man kan lagra elen eller sälja den. Och så sparar man pengarna då i något elkonto någonstans som man sen tar av när det då behövs. Som någon typ av buffer liksom. Men rent spontant, om vi bor nu i Sverige, är det en bra idé att installera solceller i Sverige, tycker du? Nu ska jag vara en jobbig akademiker och säga då det är standardsvaret, det beror på. Mm. För dig som privatperson kan det vara det. Under förutsättning att du har speciella förhållanden eller under förutsättning att du får en massa stöd för att göra det. Det kan vara bra. Och jag kan inte uttala mig om huruvida det är bra just din situation eller inte. Men däremot för Sverige som land och för Sverige som elsystem så är det generellt sett en ganska dålig idé. Därför att då får du en produktion när du behöver den minst. Och den står stilla när du behöver den som mest. Det är väldigt få verksamheter här i världen där man vill göra sig beroende av någonting som funkar dåligt när man behöver den och som funkar när man inte behöver den. Det är ju mycket enkla argumentet i sammanhanget. Mm. Och de här snacket som har varit om att ja, men då kan man lagra och så. Nej, man kan faktiskt inte lagra el. Det är omöjligt att lagra el. Ska man vara riktigt fysikalisk, och jag är trots allt fysiker, va? Så är det så att det finns inget sätt att lagra el. Däremot kan man i vissa sammanhang använda el för att tillverka något annat än el. Och detta någonting annat kan man sen använda för att tillverka ny el. Men det finns egentligen bara en metod som funkar bra tekniskt. Mm-hmm. I stor skala. Nu pratar vi om nationell skala, inte bara att klara din mobiltelefon. Nej, utan precis. I nationell skala. Och det är att köra vattenkraft baklänges så att säga. Att man använder el för att pumpa vatten baklänges upp. Mm-hmm. Så att du har mera vatten i dammen och kan släppa på vid ett annat tillfälle. Det funkar tekniskt bra. Okay. Och med hög verkningsgrad och så. Okej. Men alla andra sätt att lagra el är riktigt dåliga ur fysikalisk och teknisk synvinkel i nationell skala. Är det för att vi har att batteritekniken inte är riktigt där den ska vara? Eller är det liksom tal om att batterier inte klarar de effekterna kanske som krävs? De där två hänger ihop. Om vi tar alla batterier som tillverkades i hela världen i fjol. Mm. Och sen skulle vi koppla in dem på det svenska elnätet för att spara el från sommaren till vintern eller någonting sånt där.
Alla batterier i hela världen skulle kunna klara att lagra 3 dygns elanvändning i Sverige. Om du tar alla batterier i hela... Alla batterier i hela världen. Elon Musk blir jättesur för då kan inte han bygga några Tesla-bilar. Nej. Tyskar och fransmän och amerikaner som också vill ha batterier blir utan. Vi snor hela världsmarknaden. Inte så troligt. Om vi istället köper upp vår andel av världens el så att säga, då klarar vi en kvart. Mm-hmm. Då inser man ju utifrån det här att den totala volymen är inte tillräcklig. Nej, och ändå har vi en diskussion i media och offentligt om en sån här lösning. Och om den är i princip just nu praktiskt omöjlig, så förstår inte jag riktigt varför vi har såna diskussioner överhuvudtaget. Du ska få 2 svar i sammanhanget. Det första är att nu är det lätt hänt att tolka till att Åren Blomgren hatar batterier. Nej, batterier är jättebra, men de ska användas där de verkligen behövs eftersom tillgången är så begränsad. Batterier är fantastiskt bra som nödel på platser där du till varje pris absolut aldrig får ha ett strömavbrott. För batterier är idiotsäkra. Jag kan ge ett exempel. Sjukhus. Du vill inte att ett elavbrott gör att hjärt-lungmaskinerna stannar i operationsrummen. Alltså har sjukhusen batterier. Och sen har man också dieselgeneratorer. Men batterierna kommer först så att du hinner starta dieselgeneratorn ifall du får ett strömavbrott. Och i min bransch på kärnkraftverk har man batterier. För man behöver alltid ha el för att säkra anläggningen. Stora datacenter har batterier. Den sortens användningar, där är de... Där är de kanonbra teknologi och där ska de användas. Men att man pratar om det elsystemet, det är ju för att vi har försvagat elsystemet. Har man stabil planerbar elproduktion med rejäl kapacitet, till och med lite överkapacitet, då behöver man inga batterier. Då klarar man det på andra sätt. När vi tittar alltså på försörjningen av landet, inte försörjning på ett enstaka plats då. Men att den här diskussionen har kommit upp, det beror ju på att vi idag inte längre har tillräckligt stabil elproduktion. Och sen har den dykt upp också, och nu tänker jag kosta på mig att vara lite politiskt kontroversiell här, och säga att det beror ju på att vi har haft en ideologiskt motiverad uppbyggnad av sån elproduktion som du inte kan lita på. Mm. Det vill säga vind och sol. Mm. Och när man upptäcker då att det här funkade inte så bra som vi hade tänkt oss, då griper man efter halmstrån. Och då säger man, oh, men vi kan lagra elen i batterier eller vätgas, eller så hittar man på någonting. Och det är liksom ett sätt att rädda de missar man redan har gjort. Okej, så det är ett sätt att i det stora hela att lugna folket så att säga, ja, lite grann. Eller skydda lite sitt, vad ska man kalla det, sitt rykte på något sätt. Eller att den lösningen man satsade på, att man inte har gjort bort sig, utan att man försöker rädda sin första liksom, försök. Kan det vara något, ligga något i dig? Är det fina att jag behöver inte svara, för du har redan linjerat upp svaret. Ja, precis så tror jag att det är. Och det handlar också om att kunna hålla kvar sin vision som man nu har sålt in då till allmänheten. Man försöker rädda det man redan har sagt. Och just det där tankesättet har jag väldigt svårt att förstå. Jag tror folk hade fått mycket mer respekt för nu de som tar de här besluten, och det är väl politiker och andra experter, om de hade istället sagt, oj, sorry, här gjorde vi nog fel. Vi får gå tillbaka och fixa detta. Om alternativet nu är att bygga nytt kärnkraft, då gör vi det. Ska vi öka vattenkraft, då gör vi det. Jag tror att vi måste börja tänka lite så igen. Och jag tror folk generellt har börjat, vad ska man säga, vakna och tänka de tankarna. Och det känns lite som politikerna börjar svänga lite där också. Och börjar inte direkt erkänna att de har gjort fel. Utan lite smått så här, ja, gå tillbaka till ritbordet. Och jag hoppas verkligen att de kommer fram till någonting positivt nu. Och för att jag tänker så här, om vi ska förstå situationen vi har idag. Samhället vi lever i idag, det är väldigt korta inslag på tv. Det är mycket små stories i sociala medier. Man tittar på såna här reels som är 10 sekunder långa. Och då är det som att du har ett lag som är kärnkraft, du har ett lag som är vindkraft. Det är lite små lag överallt. Och jag tror inte folk förstår riktigt grundproblematiken. Så att jag tänker om vi går tillbaka och backar bandet
långt, långt tillbaka när vi började bygga ett elsystem i Sverige, om vi kan gå så långt bak. Jag vet att du nämner det i din bok också. Men jag tror vi måste nörda in oss. Jag är också lite nörd, så som du nämnde i början. Jag älskar historia, jag älskar teknik. Jag har själv läst naturvetenskap. Det är på din nivå då. Men jag tycker ändå jag förstår en del. Så att jag tror att vi måste backa bandet och börja redan då när elnätet byggdes ut. Eller började byggas. Jag jobbade en del med värmesystem. Jag har gjort det tidigare. Och då är det indelat, så vi inte blandar begreppen här, tänker jag. Vi har något som heter produktion, och sen hade vi distribution, och sen hade vi förbrukare. Mm. Så produktionen är ju värmepumpar, fjärrvärmeverk, den typen där värmen produceras. Distribution är alla ledningar och alla rör, alla pumpar och ventiler som leder fram. Och förbrukningen är då vi konsumenter hemma, element och radiatorer och... Kan man ha det så inom kärnkraften också kanske, eller elförsörjningen? Kan man dela upp det i de här, så alltså inte vi blandar ihop begreppen? Då kommer nästa tråkiga akademikers svar här, ja och nej. Det vill säga att den tredelningen i systemet, den är rimlig också när det gäller el. Men det finns en avgörande skillnad. Mm. Och det är att du kan ha en värmeanläggning som står och producerar värme även om du inte släpper ut den i fjärrvärmenätet. Och när du flyttar på fjärrvärmen så har du särskilda pumpar som flyttar på den i rör ner i gatan så att den kommer fram till användaren. Och användaren kan stänga av det hela och inte ta emot det, och systemet funkar ändå. Men så är det inte med el. Nej. Utan egentligen är det en enda stor maskin. Därför att överföringen av el, den byggs i produktionen. Så att det är de anläggningar som producerar el, det är också de som trycker iväg elen så att den kommer fram till slutanvändaren. Och det måste finnas en slutanvändare som tar emot elen och använder den effekt du har skapat. Annars går det inte att trycka iväg den från produktionen. Så att allting måste fungera samtidigt i samma ögonblick. Och nu pratar vi hundradels sekunder här. Allting måste stämma för att el ska fungera. Så jag brukar säga att egentligen är det här en enda stor maskin. Mm. Och där har du en skillnad. Okay. Ett fjärrvärmeverk som gör värme kan stå och producera värme även fast den inte skickar ut värmen under en viss tid. Men så är det inte med el. Du kan inte producera om det inte finns någon som tar emot elen. Och då är vi tillbaka till det problemet med att man inte kan lagra el. Stämmer bra det. Värme kan du lagra i buffertar, men det kan du inte med el. Nej, det är ingen som uppfunnit det än. Gör det. Och sen tar du och skriver in 10 december i din kalender, så kan du åka och hämta ditt Nobelpris. Jag hoppas väl att det görs försök på det. Det finns väl forskare som håller på med det, kan man tycka. Oh ja. Jag är så gammal så jag kommer ihåg hypen 1987. Okay. För då upptäckte man supraledare. Det är alltså så att när metaller blir extremt kalla, minus 250 grader Celsius och liknande, då tappar de motståndet till elektriska ledningarna. Då åker strömmen fram utan stopp. Och det har vi vetat sedan 100 år tillbaka. Men då upptäckte ett par forskare att i vissa keramiska material så inträffar den effekten vid betydligt högre temperaturer. Och vid så pass höga temperaturer som i det här fallet då, minus 70 grader Celsius. Och det är fortfarande ganska kallt, men det är en temperatur som är ganska lätt att åstadkomma med hjälp av flytande kväve. Och då såg man framför sig att oj, kan vi här till en kostnad av några kronor ta bort motståndet till elektriska ledningar, då skulle man kunna lagra el genom att bygga stora spolar någonstans, trycka in el i dem, och så ligger den och snurrar där ända tills att någon tappar ur det igen. Och det här fick då Nobelpriset. Tråkigt nog upptäckte man ganska snart därefter att de här materialen tålde inte mycket ström. Okay. Utan effekten försvinner om man försöker köra mycket ström genom materialen. Så nu har man väl mer eller mindre gett upp tanken på att det här skulle vara ett sätt att lagra el. Okay. Det var illa, men det var en bra dröm där, ja, för snart 40 år sedan. Det var ett bra försök. Ja det ser man. Det är det närmaste vi har kommit hittills. Okay. Ja, för att, på tal om det så vet jag minns någon fysiklektion när man var ung.
Då sa vår professor då att skulle man lyckas fånga en blixt, då hade man energi i, ja, i flera år för att driva hela, hela jordklotet i princip. Ligger det något i det? Det låter som en överdrift. Okej. Men... men där har du problematiken att ett, du kan inte lagra hela, och två, nej, det är ganska svårt att få upp den där grunkan som funkar just där och då, då du, precis, behöver den. Så det är en del praktiska problem med den idén, förutom de teoretiska. Man får göra som Benjamin Franklin. Han hade väl någon drake som han, ja, lekte med. Okay, men om vi ska... Ett litet tips till alla lyssnare. Gör inte detta hemma. Skicka inte upp en drake i ett åskväder. Benjamin Franklin överlevde, men andra som gjorde samma experiment gjorde det inte. Precis, så försök inte det hemma, är ni snälla. Om vi ska backa bandet då, så inte vi hoppar för mycket här. Men när insåg man, inte bara i Sverige, men kanske i Europa och i världen, att man upptäckte elektriciteten såklart, och sen så kom man på att vi kan bygga ett elnät. Och hur gör vi detta? Startade med Thomas Edison kanske? Var det innan det? Ja, det var innan det, men han var ju en av dem som lyckas göra industriell skala. Mm. Edison, Tesla, Westinghouse och några stycken till. Det är ofta så att det finns inte en stor uppfinnare. Utan när tiden är mogen, då är det ganska många personer som samtidigt gör samma utveckling. Det så att säga ligger i tiden. Och det var ju så att runt 1880-talet framförallt, där brakade det loss. Då hade man kommit så pass långt i metoder att framställa el och att skicka det över lite längre sträckor att vi fick en snabb teknisk expansion, och flera stora städer i världen började på att elektrifieras på olika sätt och vis. Så det här var något som inträffade på många platser runt om i världen samtidigt. Okej. Och hur producerade man den elen då? Ja, precis som man gör nu, vilket vi lätt glömmer bort, med fossila bränslen. Okej. Det är så att fortfarande är det så att ungefär 2/3 av all el i världen produceras med fossila bränslen. Kol, olja, gas. På den här tiden var det nästan bara kol. Det vill säga, man hade ju redan ångmaskinen som var bra på att driva fram lok och så vidare. Så istället för att driva ett lok så fick det driva en generator som tillverkade elen. Enkelt. Enkelt och geschwint. Okej, det är ju i princip samma princip idag. Är det inte ja, det? Det är ju samma grundprincip. Och faktum är att kärnkraftverk är ju också samma grundprincip. Mm. Men skillnaden är att istället för att elda kol för att koka vatten till ånga som driver en turbin som driver en generator, så har man kärnreaktioner. Man klyver uran i ett vattenbad så att det blir varmt och kokar till ånga som driver en turbin som driver en generator. Mm. Så den grundprincipen att koka vatten till ånga, driva ett litet vindkraftverk, en turbin som driver en generator, det står ju för nära 90% av all el i världen. Ja, för att jag vet inte om många är medvetna om just det. Ett kärnkraftverk driver ju, som du säger, en turbin. Mm. Sen är det ju såklart mycket mer komplicerat att klyva en atom. För det är väl det vi gör, vi klyver atomer. Det är ett väldigt krångligt sätt att koka vatten till ånga. Det är ett krångligt sätt, ja. Och men det är bra för mig, för då kan jag ge dyra kurser om det hela. Och ta dyra konsultarvoden. Låt mig korrigera förresten. Jag råkade säga felaktig siffror. 90% av världens energi kommer den vägen. När det gäller världens el så handlar det om kanske 75% eller någonting sånt. Okej. Okay. Ja, yeah. Då har vi korrigerat det. Då har vi gjort det, ja. Okej, okay, så 1880 någon gång. Då kom man på att vi tar... Då började braka i loss ordentligt. Då var det något geni som tänkte, okej, vi kan driva ånglok och då kan vi driva någon turbin som kan generera el. Mm. Och då togs det ett beslut, antar jag, i någon svensk regering på den tiden, att man skulle bygga ett elnät i Sverige. Nej, det gjorde faktiskt inte det. Okay. Vi pratar om avreglering av elmarknaden. Avreglerades i Sverige 1 januari 1996. Men det betyder inte att den var påreglerad innan, utan Sverige som land byggdes upp av privata aktörer och av stat och offentlig sektor i någon slags samverkan och konkurrens samtidigt.
när ganska mycket av det svenska första elnätet och de stora elproducerande anläggningarna, det var privata satsningar. Det kunde till exempel vara ägare till pappersbruk som insåg att få lite el var ganska bra här istället för att ha en ångpanna som stod ute på gården. Man gick ihop och finansierade då bygget av ett vattenkraftverk lagom långt borta och byggandet av överföringen av el fram till fabriken och så. Det här var grunden för Älvkarleby vattenkraftverk ungefär 15 mil norr om Stockholm. Okay. Jag har länge trott att Älvkarleby byggdes för att elektrifiera Stockholm. Mm-hmm. Nej, grunden var alltså att egentligen skulle elen ha gått till ett par pappersbruk och liknande industrier där i gränslandet mellan norra Uppland, Västmanland, Dalarna, Gästrikland. Det var så det började. Men sen upptäckte man under resans gång att man kunde tjäna mera pengar på att dra en eltåt ner till Stockholm och sälja elen där. Okej. Okay. Och så började man bygga fler kraftverk. Man byggde Untra och några stycken till. Olidan utanför Trollhättan, det byggdes för att elektrifiera Göteborg och industrier runt Göteborg. Och sen hade vi då uppe i norr Porjus som byggdes för att elektrifiera Malmbanan. Så vi kunde köra eltåg istället för ånglok med malmen från Kiruna ner till Luleå. Okej, när i tiden är vi, var är vi nu? Nu är vi första världskriget ungefär, okay. 1910-1920. Okej, okay, så ändå så tidigt. Ja. Det är 100 år sedan. Ja, det är det. Och det var de tre första stora vattenkraftverken i Sverige då. Så runt 1910 så skulle man bygga elproduktion till sin pappersfabrik. Ja. Pappersproduktion. Och då tänkte man att oj, här produceras rätt mycket el och då kan vi sälja vidare. Mm. Men det intressanta är att på den här tiden så byggde de inte bara ett kraftverk utan de byggde också elöverföringen. Mm. Och det gjorde att vi under mellankrigstiden i Sverige, för 100 år sedan ganska precis idag då, så hade vi dels statliga elnät, dels privata elnät. Och man insåg ju ganska fort, det hade man gjort redan i USA på 1880-1890-talet. Och här spelade Edison en stor roll. Man konstaterade att det är inte rimligt samhällsekonomiskt att ha konkurrerande elnät vid sidan av varandra för så stora investeringar. Utan istället är det bättre att vi bygger ett elnät men sen att olika aktörer får använda det. Och vi måste ha en smart modell för hur det går till. Och så funkar i alla länder i världen väsentligen. Att man har ett monopol på något vis. Det kan vara statligt eller ett statsägt monopolföretag som driver elnätet och de som vill använda elnätet får betala i proportion till vad det kostar att driva elnätet på olika sätt och vis. Mm. Och den processen, eftersom vi i Sverige redan hade byggt privata elnät och ganska stora privata elnät också, så tog det några decennier att gradvis så överfördes de här privata elnäten till det som på den här tiden hette Kungliga Vattenfallsstyrelsen, föregångaren till Vattenfalls som bolag då. Okay. Att där tog man över de stora nationella stamlinjerna, motorvägarna för elektrisk ström. Okay. Medan lokala och regionala nät kunde fortsätta att vara i privat ägo. Idag är det i praktiken så att all elöverföring i Sverige ägs på något vis av den offentliga sektorn. Men vi har ett stort inslag av att privata företag driver nätet på statens uppdrag. Mm. Eon och liknande. Ja, Eon, Vattenfall, ja. Fortum, Juniper, allt vad de heter, Ellevio. De har alltså avtal med en statlig myndighet att vi ser till att elnätet funkar inom den här definierade regionen. Okej. Okay. Men om vi passar lite och är kvar runt 1910, om bara så att jag har förstått det rätt då. Mm. Då byggdes de här vattenkraften och distributionen till fabriken av privata aktörer. Ja, i stor utsträckning. Inte bara, men i ganska stor utsträckning. Okej, okay. och då något år efter tänker jag, då kom kanske Kungliga Vattenfall och sa här är någonting som vi behöver ta tag i. Och då kan man säga att det var så den moderna elförsörjningen började i Sverige. Att det var privata aktörer som behövde ström och så byggde man ut då vattenkraft och sen blev det nät helt enkelt. Det var så det började.
Ja, fast en ännu mer blandad bild faktiskt. Det var både statliga aktörer i form av Kungliga Vattenfallsstyrelsen och privata aktörer som samtidigt på olika platser byggde både elproduktion och elöverföring. Mm. Och sen med tiden så kom man fram till att överföringen var bra, att den var i nationell ägo, medan produktionen kunde fortsätta vara privat. Okay. Så det är en mycket blandad bild av hur det här gick till. Okej, okay. Okej. Okay. När kan man säga då att nästa stora, om man kan kalla det upptäckt, kom då i produktion? Vattenkraften var ju en stor del i början. Vad hade man också då som produktion? Var det vattenkraft och fossila bränslen fram tills kärnkraftverken uppfanns eller upptäcktes? Ja, visst. Och det var ju så att i stort sett hela västvärlden ökade ju sitt välstånd enormt tack vare att man eldade fossila bränslen, och på den här tiden i första hand kol. Olja kom lite senare och gas har kommit in på sluttampen då. Men det var genom att elda kol som man byggde upp elproduktionen i större delen av den rika delen av världen, Västeuropa och Nordamerika. Men i Sverige så sa vi, men titta, vi har ju det vita kolet. Vattenkraften kallades för det vita kolet på den här tiden. För det var en inhemsk resurs. Vi slapp importera råvaran. Så det var ju en väldigt tydlig nationell strategi i Sverige för drygt 100 år sedan. Att vi ska bygga välstånd i landet med hjälp av vattenkraft. Och Sverige är ett speciellt land på den här punkten. Därför att det finns väl ungefär ett dussin rika länder i världen som har en stor andel vattenkraft i sin försörjning. Mm-hmm. Sverige är det enda utav de här som har det utan att vara ett renodlat bergland. Mm. De andra, det är Norge och Schweiz och liknande länder som är bara berg. Sverige har ju då berg på ungefär 10% av sin yta, och övrigt är ett ganska platt land, men trots det så har vi omfattande vattenkraftsresurser. Och det är väldigt speciellt. Ta ett land som Tyskland. De har ju Alperna, men lika fullt. Och de har ju, Tyskland kan inte få mer än ett par 3% av sin el från vattenkraft. Därför att de är 80 miljoner istället för 10 miljoner personer på ungefär Sveriges yta. Mm. Så deras totala resurser räcker ju inte till. Men i Sverige med en ganska liten befolkning, stor yta, så lyckas vi alltså få en stor del av vår energi från vattenkraft. Trots att vi inte är ett renodlat bergland. Okej. Okay. Hur stor andelen i Norge till exempel? 100% väsentligen. Och Norge är ett renodlat bergland. Det är inte mycket precis av Norge som är slätter. Men norrmännen, de kör mycket vattenkraft de också då? Ja, nästan bara vattenkraft. Mm. Okej, okay, men då har vi haft vattenkraft, fossila. Och sen så gjordes väl en upptäckt någon gång i mitten på 40-talet. Var det Oppenheimer och grabbarna som upptäckte det här med att klyva atomen, eller var det? Ja, på sätt och vis upptäcktes det i Kungälv faktiskt. Jaså? Det var så att själva grundprocessen att man klyver uran och det bildas ungefär hälften så tunga grundämnen och man får loss en massa energi på kuppen. Den upptäckten gjordes stegvis 1938 och 39, det vill säga precis innan andra världskriget bröt ut. Och det var då forskare i Tyskland. Men de förstod inte riktigt vad de hade gjort och hur det hade gått till. Nu hör det till saken att deras chef hade lämnat Tyskland, Lise Meitner hette hon, för hon var judinna. Och hon började se tecknen i skyn. Hon hade goda vänner i Sverige, så hon firade jul i Kungälv. Okay. Och hennes systerson Otto Frisch kom på besök. Man hade fått brev ifrån Tyskland, från Otto Hahn och Georg Strassmann som hade gjort de där kemiexperimenten. På den här tiden så var det kemi att ägna sig åt att klyva atomer. Där de beskrev sina resultat och förstod inte riktigt vad som hade hänt. Så Lise Meitner och Otto Frisch, de tog sig en lång promenad på, jag tror det var juldagen eller annandag jul. Och slog sig ner vid en parkbänk uppe vid vattentornet i Kungälv. Och satt och räknade och kom fram till att man hade lyckats klyva urankärnan. Och det där kom som en total överraskning. Kärnfysiken som vetenskap hade ju funnits i ungefär 20-30 år vid det här laget. Men man hade aldrig någonsin upptäckt en kärnreaktion där man gjorde en så drastisk förändring. Utan man kunde ta sig från ett grundämne till det närmaste in till och så.
Men att man skulle kunna klyva en kärna i två delar, det var ingen som ens hade tänkt den tanken innan. Oj, men vad var det man ville göra egentligen i sina experiment? För att då har det bara skett av en slump, lite som när man upptäckte penicillinet kanske. Delvis faktiskt, utan det var så att man hade upptäckt neutronen, en av de två byggstenarna i atomkärnan, och upptäckt att eftersom den saknar elektrisk laddning så kan den tränga in i atomkärnan väldigt lätt. Och då kan den bygga om så man får nya grundämnen. Mm. Så det de här forskarna gjorde, det var att de ville se, uran är det tyngsta grundämnen som finns i naturen. Kan vi tillverka grundämnen som är ännu tyngre än uran? Och tyngst menar du den högst densiteten? Nej, den som har största atomkärnan då. Okej. Okay. Ja. Mm. Det vill säga, de var ute efter att upptäcka plutonium. Plutonium var inte upptäckt på den här tiden. Utan de ville se, finns det ämnen som är tyngre än uran? Kan vi skapa nya metaller som inte finns på jorden och så. Mm-hmm. Det är ju spännande forskning i sig. Och då är det ganska rimligt att bestråla uran med neutroner. Men att en del av uranet istället klövs och blev hälften så tunga grundämnen, det var man inte alls förberedd på. Mm. Och det gjorde att när de undersökte, det de gjorde var att man bestrålar ett tag och sen tar man och gör en kemisk separation av det hela i provrör och så. Och då hittade de barium som ungefär hälften så tungt som uran. Och då förstod de inte vad det var. Först trodde de att de hade förorenade prover, att de hade diskat dåligt och sådär. Så man höll på ganska länge att försöka plocka bort felkällor. Men detta barium dök upp hela tiden. Okay. Och det var det som sen då ledde Lise Meitner och Otto Frisch på spåret att ja, man hade lyckats klyva uran. 1939 var det här då. Wow. Mm. Ja. Men sen, här har du ett av skälen till att kärnkraft är kontroversiellt politiskt. Därför att det här upptäcktes ju just innan andra världskriget bryter ut. Och det tar ju inte lång stund innan man inser att okej, den energi vi får ut per atom är 50 miljoner gånger större än vad vi har i kemiska sprängämnen när vi spränger dynamit och liknande. 50 miljoner gånger mer per atom. Herregud. Ja, det är enormt mycket mer. Och då säger man, okej, så mycket energi, det här måste ju kunna gå att göra bomber av. Eller du kan åtminstone formulera det som att om det här går att göra bomber av och fienden gör det men inte vi, då är vi rökta. Och det här fick ju då konsekvensen att Hitler får inte komma först att bygga en fungerande atombomb. Och det här ledde då till enorma forskningssatsningar både i Tyskland och i USA att bli först. Sen var amerikanerna mycket duktigare, och det är också en sån historiens ironi. Väldigt många av dem som ledde de här projekten var judiska flyktingar från Nazityskland eller dess allierade. Ja. Enrico Fermi som byggde den första reaktorn, han var inte jude själv, men hans fru var judinna. Okay. Och han var inte från Tyskland, han var ju från Italien. Men även i Italien hade man ju judeförföljelser, fast inte alls lika omfattande som i Tyskland. Man hade ju inte utrotningsläger i alla fall. Men allt det här gjorde ju då att om du tittar igenom de ledande hjärnorna i utvecklingen av atombomben så är en mycket stor andel judiska hjärnor. Mm. Och de kom först. Tyskarna lyckades aldrig. De satsade på fel häst. De gick fel spår här. Okay. Men det visste man ju inte förrän kriget var över. Nej, det var väl tur det. Att det var ju tur det. Men allt det här gjorde ju då att bomben kom först. Och sen när kriget var över, då sa man att nu ska vi använda den här tekniken i fredliga syften. Nu ska vi se om vi kan göra elström av det hela och diverse annat också. Men då hade redan bilden etsat sig fast i det allmänna medvetandet. Någonting som har med kärn att göra, det betyder ett svampmoln, en explosion, 200 000 ihjälbrända människor i Hiroshima. Så att detta stigma har ju funnits med i hela kärnkraftens historia. Att människor har associerat till atombomb hela tiden. Och jag tror att det är en viktig faktor till varför kärnkraft har varit så politiskt kontroversiellt. Det är en jätteviktig faktor. Men som med allt annat som vi har så kan man ju använda det i olika syften. Jag tänker alla möjliga vapen, dynamit, kan ju användas inom byggen. Så att alla upptäckter i princip kan användas i både gott och ont syfte. Så att jag kan förstå argumenten mot det.
Men jag köper inte det riktigt. För att om man skulle applicera det tänket på annat så hade vi inte haft någonting. Alltså bara ta något så enkelt som en kniv. Mm. Den kan man laga mat med. Man kan jaga. Och det finns psykopater som gör annat med sådana verktyg. Ja, det finns kirurger som räddar livet på dig genom att skära i dig. Ja, precis. Det också, ja. Men just kärnkraften är ju... Man är nog rädd för själva kraften. Det är ju, vad sa du, 50 miljoner högre energi som uppstår. Det är väl det som skrämmer folk, tänker jag. Jag kan tänka mig, det finns en faktor till också. Och det är att radioaktivitet, en av konsekvenserna, den kan döda dig och du ser inte faran. Den syns inte. Jag kan ta ett annat. En jämförelse vi ofta har gjort i min bransch har ju varit då att när det gäller stora olyckor i kärnkraftverk så rör det sig om några hundra döda kanske totalt sett i hela världshistorien. Och det är allt, i stort sett alltihop kom ju då från Tjernobyl. Mm. Drygt 30 personer dog i stort sett omedelbart och storleksordningen 100-200 dog senare på grund av skador de fick från röjningsarbetet och sen ett okänt antal som har fått cancer senare och man har lite olika beräkningar hitan och ditan. Men några hundra är sådana som vi vet det beror på en kärnkraftsolycka. Okej, direkt effekt av det. Direkt effekt av det. Mm. Hur många känner till Vajonto-lyckan i Italien 1963? Jag är inte en människa. Nej. Det var en vattenkraftsdamm som var felkonstruerad. Själva dammen klarade sig, men den var byggd på sånt sätt att den underminerade berget ovanför dammen. Berget ovanför dammen rasade ner i sjön ovanför, ledde till en våg som hoppade över kanten på betongdammen och spolades ner för bergsluttningen och spolade bort en liten stad som heter Langarone. 2000 människor dog. Oj. De sveptes bort, dränktes i ett stort slamskred som kom där. Det skedde 1963. Nästan inte en människa hört talas om det. Nej, jag hade aldrig... Nej. Och det är inte den största vattenkraftsolyckan i världshistorien. Det finns större än så, men det är den största i Västeuropa. Så kan man bara säga att vattenkraft farligare än kärnkraften? Jo, jag är radikalt mycket farligare. Men skillnaden här är att det är en fara som du kan förstå och du kan se. Mm. Om du står på ett berg bredvid och du ser vattnet komma, då kan du snabbt se att okej, vattnet kommer att svepa bort den här dalen, men det kommer inte att nå här där jag står. Nej. Jag kommer att klara mig. Och när vågen väl har passerat och hela stan är borta, då vet du att nu är det över. Mm. Nu kan jag gå en dit ner och börja på leta efter mina släktingar och anförvanter. Det kommer inte en våg till och så. Du kan se vad som är farligt. Ja, och så är det relativt lokalt. Och det är relativt lokalt. Medan radioaktivitet, du har ingen förståelse för det. Du känner det inte. Våra kroppar har inga känselorgan så vi kan känna av att nu är det radioaktivitet igång här. Mm. Eller någonting sånt. Det är en osynlig fara. Och osynliga faror är alltid mycket värre än synliga. Det är bara att titta på en skräckfilm. Det mest läskiga, det är ju när man tror att det finns någonting farligt någonstans. Mm. Däremot när man väl ser den där mördaren med yxa med blod på stående en bit bort på fältet. Det är inte lika skräckenjagande som att nu går jag runt här i huset och det kanske finns en mördare någonstans här. Mm. Ja, de läskigaste skräckfilmerna är ju de här övernaturliga. Ja. Det är nästan ännu värre och de ska man ju inte se. Nej, men det visste jag faktiskt inte just med vattenkraften. Den är ju ganska, den har ett rykte om sig att vara säker och så här. Om det är väldigt sällan man får höra om sådana olyckor. Jag menar, Tjernobyl har alla hört om. Det är ju, finns ju tv-serier och filmer och dokumentärer till förbannelse nästan. Så att det är väldigt bra att det lyfts upp. Jag kan bjuda på lite kul exempel här. Och det är att ett stort svenskt energibolag gjorde en analys för över 10 år sedan där man funderade över vad är den största olycka som kan hända i våran produktion. Och det var inte en härdsmälta, ett kärnkraftverk, utan det var att Suorvadammen längst upp i Stora Luleälv brister. Det är alltså en jorddamm.
Det är inte ett vattenkraftverk utan en damm bara för att fånga upp 2 års nederbörd så att man sen kan portionera ut vattnet i älven när man behöver det. Om den dammen brister, då skulle den svepa med sig alla vattenkraftverk i hela Luleå älv. Och Boden och Luleå skulle vara historia efteråt. Hela staden? Ja, i stort sett så. Och vet invånarna i Luleå om detta? Det tror jag inte. Det kommer inte att leda, om detta inträffar kommer inte att leda till jättemånga dödsoffer därför att man får några timmar på sig att evakuera. Det tar några timmar att åka hela sträckan i älven för den våg som kommer susandes. Men det skulle bli enorma materiella förödelser utav det hela. Mm. Ja, det vet jag inte om. Alltså, sånt här vet man ju inte. Och det är lite orättvist tycker jag mot kärnkrafts, vad ska man kalla det, kärnkraftsteamet eller branschen. Jag tycker man får lyfta riskerna och fördelarna med alla produktionstyper, alltså kärnkraft och vindkraft och vattenkraft. Vi måste ju ha en mogen och logisk dialog kring detta, och det har vi inte idag tycker jag. Jag är den första att hålla med dig på den punkten. Ja, det är synd. Det jag kan tänka på rent spontant är alltså att det är ekonomiska intressen som styr väldigt mycket. Vi lever i en marknadsekonomi. Man investerar där pengarna finns, tänker jag. Kan man anta, det har byggts väldigt mycket vindkraft. Nu hoppar jag lite framåt till idag. Det har byggts jättemycket vindkraft och staten har subventionerat detta, tror jag. Kan man säga att det är anledning till att vi har så mycket vindkraft idag? Är det liksom marknadsekonomin som har styrt det i samband med det politiska beslut? Kommer det här tråkiga svaret igen då? Det beror på vad du menar. Mm. Hade det varit en renodlad marknadsekonomi? Bara privata aktörer som avgör ska jag lägga mina pengar på det här eller inte? Och det finns inga stöd eller någonting sånt. Då hade det inte byggts nästan någon vindkraft i Sverige. Då hade det byggts lite grann utav bönder som ute på sin åker sätter upp en ganska liten snurra för att få lite lagom mycket el för att pumpa upp vatten till korna och driva lagorn och liknande. Och det var så det började i Danmark till exempel. Då hade du fått den situationen, men inte så värst mycket mer än så. Det som har gjort att vi har fått mycket mera har inte varit marknadsekonomi i dess renaste form, utan det har varit politiskt styrd marknad då. Mm. I fallet Sverige var det ju så att vi hörde ju länge till de länder som hade minst vindkraft i Europa, eftersom staten inte gick in och styrde. Men sen fick vi en situation i början på 2000-talet där man fick tillräckligt stor politisk majoritet för att ge omfattande stöd till byggnation av vindkraft i Sverige. Och det gjorde man med något man kallar för elcertifikat. Och det är så att om du nu vill få så mycket vindkraft som möjligt till så låg kostnad som möjligt, då är elcertifikat en ganska bra idé. Han som hittade på det hela, Nisse heter han för övrigt, tänkte rätt där. Det man gjorde då var ett system där man inte gav skattepengar direkt, utan man gjorde istället att om du bygger, producerar med vindkraft, då får du elcertifikat. Du får ett elcertifikat för varje mängd el du producerar, för varje megawattimme. De som inte producerar vindkraft, de måste köpa sådana certifikat. Så de har en plikt att handla sådana. Och då får du, om du sen då har en börs för det, så betyder det att i början när du har lite vindkraft, då kommer priset på de här att bli högt. Det vill säga, då får du ett högt stöd för att bygga vindkraft. Men ju mer som byggs, desto mer produceras det. Nu får du ut fler elcertifikat på marknaden. Nu kommer priset på dem att gå ner för de som måste köpa. Och på det viset fasar du ut stödet när du har nått den volym som stödet är tänkt att uppnå. Det här var ju inom stationstecken då smart om man nu vill ha mycket vindkraft. Mm. Men det gjorde också att det här var ju, istället för att ta skattepengar direkt, det man gjorde var ju att på det här viset blev ju din elräkning dyrare. Därför att ditt elbolag var tvungen att köpa de här certifikaten. Och det var ju länge som det stod på elfakturan, så stod det då att råpris för el, elcertifikatskostnad och några poster till. Så att
det var elkunderna som tvingades att betala till de som byggde vindkraftverken, men det gick formellt sett inte via skattsedeln. Jaha, den ser man ju rätt ofta på sin elräkning ju. Ja, men på det viset slapp man ta upp det som en post i statsbudgeten. Det var ett smart sätt att komma undan det. Kreativt. Kreativt, ja, det kan man lugnt säga. Okej. Men för att gå tillbaka då tillbaka till kärnkraften då, 1900, nu är vi på 40-talet igen. Ja. Nu hoppar vi lite här. När i tiden i Sverige då, om vi pratar Sverige, när insåg man att det här ska vi använda till och producera el? Var det också någon gång på 40-50-talet? Jag kan väl säga 1945, när andra världskriget var över, när bomberna över Japan hade fällts. Alla insåg då att oj, det här är framtidens vapen. Sverige har ett land i närheten som vi historiskt sett har dåliga erfarenheter av. Vi kan kalla det för Ryssland. Så att skydda oss mot Sovjetunionen, vi måste ju ha atombomber. Och det var i stort sett politisk konsensus om det 1945, det här måste vi satsa på. Och det gjorde att mycket snabbt efter kriget så bildades då AB Atomenergi, som var ett statligt bolag men med betydande privat delägande. Så jag för mig staten hade 51% eller någonting sånt. Det här bolaget finns för övrigt fortfarande kvar, fast har bytt skepnad och namn flera gånger. Idag är det Studsvik AB, som jag tror är världens äldsta aktiebolag, som har grundats för kärnteknik enbart. Det finns äldre bolag som gjorde annat först och sen gick in i kärnkraft, men Studsvik är nog de äldsta faktiskt som ett renodlat kärnteknikbolag. Nåväl, vi bildade alltså ett bolag vars syfte var att ta fram den svenska atombomben. Men redan i början så sa man att vi ser ju att det här kommer att kunna användas i civil kraftproduktion också. Och eftersom vi börjar från noll, vi måste lära oss tekniken, så betyder det att AB Atomenergi, de hade ett brett uppdrag. Det var ta fram det som behövs för försvaret och det som behövs för framtida elproduktion. Mm. Och i viss mån hänger de där ihop. Därför att om du ska bygga bomber, jag tjatar mycket om bomber här nu, va? Om du ska bygga atombomber finns det två vägar att gå. Det ena är att du tar naturligt uran och sen behandlar du det i en process man kallar för anrikning. Då behövs det inga kärnkraftverk eller någonting sånt. Det var så man byggde Hiroshima-bomben. Den andra modellen är att du tar uran och omvandlar i en reaktor till plutonium. Som är alltså ett grundämne som inte finns i naturen. Det är tyngre än uran. Det var det som Hahn och Strassman trodde att de skulle upptäcka, men inte gjorde. Den som upptäckte var för övrigt en svensk ättling, Glenn Seaborg. Hur som haver så, du kan producera plutonium i reaktorer. Sen av vissa skäl så är det inte lämpligt att göra el samtidigt. Men alltså en teknik som påminner om en reaktor för att göra el. Kan du tekniken för att bygga en reaktor för att göra el, ja, då kan du också rita en reaktor som är till för att göra plutonium som är lämpligt till att bygga bomber i. Mm. Och det gjorde att på den här tiden var det ingen stor skillnad mellan militär och civil verksamhet. I båda fallen man var tvungen att lära sig tekniken. Lite grann som när Alfred Nobel uppfann dynamiten. Ja, dynamiten kan du ha till att göra civila vägtunnlar och du kan spränga fienden i bitar. Just där och då när du uppfinner dynamiten så finns inte den skillnaden. Och det var samma sak här. Vi måste lära oss att bygga reaktorer oavsett om vi ska ha dem till att spränga ryssen eller om vi ska göra el. Mm. Någonting intressant hände då, om jag inte minns fel. Jag läste detta i din bok. 1945 då när vi var igång och skulle utveckla, syftet var väl atombomben kan jag tänka mig. Ja, det kom först. Det kom först, ja. Då fick vi ett oväntat besök av ett land över Atlanten. Mm. USA då. Varför kom USA helt plötsligt oanmält? Tror du? Det var dessutom, de kom på midsommarafton. Det kan man ju inte göra. 1945 och knackade på dörren till arvfurstens palats i Stockholm, det vill säga utrikesdepartementet. Och det var ju tomt för alla var ju ute och dansade små grodorna ute på Möja vid det laget. Men ett departementsråd råkade vara inne på kontoret för han hade glömt några papper och öppnade dörren. Och där står ju han då i hawaiiskjorta och shorts. Och så står det två amerikaner där i kostym och undrar om de får komma in. Jo, historien var alltså att
Och det här är intressant, för det adresserar ett vanlig missuppfattning. Det finns en vanlig missuppfattning om att det är ont om uran i världen. Det är inte, det finns massor med uran. Men när man upptäckte att uran går att använda militärt, 1939 då. Innan dess, vad hade man för användningar av uran? Ja, den enda industrianvändningen som fanns av uran så var det att färga glas grönt. Okay. Så om du kan hitta din mormors gamla ljusgröna glasskål kan det hända att det är uranglas i den. Är den radioaktiv då också? I så fall är den svagt radioaktiv, ja. Det är inte farligt, men den är svagt radioaktiv. Och har du en Geiger-mätare eller någonting så kan du notera det. Men det krävs ju inte särskilt mycket urangruvor för att få fram uran för att färga glas grönt. Och det gjorde att ingen hade ju brytt sig om att leta efter uran. Och det gjorde i sin tur att när USA insåg att holy baloney, uran är den mest strategiskt viktiga vara som finns. Alltså måste vi ha allt uran i världen och helst ska ryssarna inte ha det, va? Och då noterade de att den största kända uranfyndigheten i hela västvärlden, den var ju Sverige. Jaha. I form av berget Billingen utanför Skövde. Okay. Det är alltså ett skifferberg som innehåller mycket stora mängder uran totalt sett. Men halten är låg, det vill säga den är utspridd i väldigt mycket berg. Hur visste amerikanerna detta? Jag vet inte hur de kände till det, men man visste om okay. att Billingen var uranförande. Sen är det så pass låg halt så det aldrig lönat sig kommersiellt att bryta just det uranet. Det finns bättre fyndigheter i världen. Så här då 1945, då ville USA försäkra sig om att Sverige inte sålde det uranet till Sovjetunionen. Mm. För USA hade ju världsmonopol nu på atombomben. Men eftersom de nu kom då i juni 1945, och man sprängde den första bomben över Japan den 6 augusti. Vid det här laget så hade det var ju inte känt att de hade en färdig atombomb. Och de kunde ju inte tala om vad saken gällde. Det hade ju inte gått att göra. Det här var ju topphemligt. Ja, det var innan Hiroshima. Det var innan Hiroshima. Mm. Och det gjorde att det blev ett oerhört förvirrat möte där. När står amerikaner där oanmälda och inte ens kan tala om varför de är där. Oj. Och börja på ställa frågor om Billingen i Västergötland och liknande. Och ingen fattade någonting. På midsommarafton. Sen när kriget väl var över, då gick det ju ganska fort innan det gick upp en talgdank och folk räknade ut hur det där hängde ihop. Okej. Okay. Ja, det hade ju ingen aning om. Alltså. Vilken konstig situation då. Att sitta där på utrikesdepartementet i sin Hawaii-skjorta och man ska iväg och dricka lite snaps och dansa små grodorna. Okej. Okej, och då tillbaka till kärnkraften då som energikälla, som är produktion. Så 1945 så var USA här, då sa de i princip, eller de ville helt enkelt ha koll på vårt uran. Ja, och framförallt ville de att det uranet inte skulle komma till Sovjetunionen. Det var egentligen viktigare det än att det skulle komma till USA. Okej. Okay. Vet man, är det offentligt eller vet man vilka åtgärder som togs då mellan Sverige och USA? Ingicks det avtal eller var det liksom? Så vitt jag vet inte där och då, men det dröjde inte så länge. Därför att Sovjet sprängde sin första bomb 1949, bara 4 år senare. Mm-hmm. Och USA, de hade ju räknat ut att förr eller senare kommer någon annan att lyckas också. Men nu har vi världsherravälde och det kommer vi ha några decennier framåt, trodde man då. Att det gick så fruktansvärt fort innan Sovjet lyckades, det kom som en riktig kalldusch för USA. Och det visade sig senare att det berodde på spionage. Det fanns alltså en kommunist med i projektet i USA, Klaus Fuchs hette han, flykting från Nazi-Tyskland, som helt enkelt skickade ritningarna. Jaha. Till broder Stalin. Var det i det projektet där Oppenheimer höll på? Alltså i Alamo eller vad det heter? Ja, Los Alamos. Oppenheimer var den vetenskapliga ledaren för utvecklingen av atombomben i lilla orten Los Alamos i New Mexico i USA under kriget. Och Klaus Fuchs var med i teoriavdelningen där. Och det här var ett exempel på bristande säkerhetskontroll. För Fuchs, han var alltså flykting från Nazi-Tyskland till Storbritannien. Och britterna, de hade inte dubbelkollat honom utan konstaterat att han har ju flytt från Hitler så han är a good guy här, va? Mm. Och sen från början hade Storbritannien och USA separata projekt.
Men sen erbjöd då USA och sa att det är bättre att vi slår oss ihop. Låt engelsmännen vara med i det amerikanska projektet. Och då räknade amerikanerna med att engelsmännen hade kollat att det här inte var en ful fisk. Okay. Men det hade engelsmännen aldrig gjort, för de var så nöjda med att han inte tyckte om Hitler. Att han var en glödande kommunist. Det hade man liksom missat i sammanhanget. Så där fick man in en spion som sålde hemligheterna då. Nej, han sålde inte, han gav bort dem. Han fick inte betalt för det hela. Så han gav bort hemligheterna då till Sovjetunionen. Och det här gjorde ju nu då att Sovjet mycket snabbt kunde bygga en blå kopia av Nagasaki-bomben. Och bli en kärnvapenmakt. Efter det insåg USA att det är en tidsfråga tills det finns en atombomb i varenda buske på den här planeten. Det är inte bra för någon. Det är inte bra för oss, men det är överhuvudtaget inte bra för världsfreden. Och då kom här, nu hade man då fått en president i USA 1953 som hette Dwight Eisenhower. Han var ju då generalen som ledde den amerikanska armén under andra världskriget. Och om det är någon som ska vara skeptisk mot militärer så är det ju en militär själv. Han varnade ju när han avgick några år senare för det militärindustriella komplexet, att militären hade blivit för mäktig och så. Han höll ett berömt tal 1953 i Genève där han sa att om det här får fortsätta utan kontroll, då kommer vi få kärnvapen överallt. Det här kommer att bli en väldigt instabil värld. Därför lanserar vi programmet Atoms for Peace. Där grunddragen var att om ni vill ha kärnteknik av civila skäl, ni vill ha el, då får ni köpa teknologin av USA till rabatterat pris. Vi förser er med det uran ni behöver för att köra. Vi tar emot uranet efteråt och kollar att inte ni har snott en del av det hela eller gjort plutonium för era bomber och så. Så ni ställer er under vår kontroll för att säkerställa att ni bara är ute efter civila syften. Och det skulle alla länder som vill utveckla kärnkraft gå med på? Ja, det var tanken. Det var tanken. Och det här är startskottet i det som 4 år senare blev IAEA, International Atomic Energy Agency. Okay. Och det är i viss mån startskottet då till, det finns ett internationellt avtal som heter icke-spridningsavtalet som kom 1968, Sverige skrev på 1970. Som har, grundprincipen är att vid det laget fanns det 5 länder i världen som hade kärnvapen. Mm. Och grunden i det här avtalet säger att okej, ni 5 som har kärnvapen redan när vi skriver avtalet, ni kommer aldrig att ge upp dem. Men vi får se till att det inte blir fler. Och det betyder att ni som skriver på det här avtalet som kärnvapenmakt, ni lovar att inte hjälpa någon annan att skaffa kärnvapen. Sen finns det en passus om att ni siktar på att avrusta, det har väl blivit lite si och så med den då. Ni som skriver på det här som icke-kärnvapenmakt, som Sverige då till exempel, ni förbinder er att aldrig någonsin skaffa kärnvapen och att aldrig hjälpa någon annan att skaffa kärnvapen. Och det betyder också att ni underkastar er internationell kontroll. IAEA kan när som helst komma och knacka på dörren och säga, nu vill vi komma och titta att ni inte gör något fuffens här. Så de har inspektörer som åker världen runt och kollar att ingen gör något bus någonstans. Okej, för att utveckla kärnkraft i energisyfte är okej. Det är okej. Och syftet med de här IAEA är att kolla så inte man tillverkar bomber helt enkelt. Ja, faktum var att när IAEA bildades, och det står fortfarande med i deras stadgar, så är det att syftet med IAEA är att säkerställa civil elproduktion med kärnkraft. Men i det ingår att IAEAs uppdrag är faktiskt att hjälpa länder att skaffa civil kärnkraft. Så att det, jag menar, det här var ju på 50-talet. Va? Det var ju framtidens teknologi. Alltså att hjälpa länder att skaffa framtidens teknologi, det skulle göra det mer attraktivt att underkasta sig kontrollen. Fast vi pratade innan om att om man kan utveckla kärnkraft i elproduktionssyfte så lär man sig att tillverka bomber också. Det måste de ju ha vetat när de då skulle bilda det här. Ja, och det var därför också man la in den här moroten. För man visste ju att om länder struntar i alltihop och utvecklar sin egen teknologi utan insyn, då kommer de både att kunna göra civil el och att göra bomber. Men om de går med på IAEAs krav, då kommer vi övriga som är snälla länder, vi kommer att hjälpa er att utveckla civil kärnkraft mot att ni lovar att inte
utveckla militär kärnteknik, och i det ingår att ni öppnar era dörrar för inspektioner. Vi får komma in och kolla att ni inte gör något fuffens. Ja, men där är ju ändå alltid risker, tänker jag då spontant, att man har en annan anläggning där man gör lite annat som ingen känner till om. Ja, naturligtvis är det ju en risk i sammanhanget. Och det här ska vi klart för oss. När jag har berättat det här för studenter på den tiden jag fortfarande var akademisk aktiv lärare, så var det ju alltid någon som sa, ja men det är ju orättvist, och varför ska 5 länder få ha kärnvapen och sånt? Och då brukar jag ta på mig den lite trötta gubbiga minen och säga, ni måste ju ha klart för att det här är realpolitik. Det finns ingen världsregering som kan säga att det här är rättvist, utan det handlade om var ju att man tog fram ett avtal som var det minst dåliga i den givna situationen och som man kunde få tillräckligt många att skriva på. Mm. Vi har ju en annan parallell, det heter FN. I FN är det ju inte så att alla länder har en röst, alla länder röstar. Vi har ett säkerhetsråd där de länder som var stora och starka och mäktiga när FN bildades har rätt att stoppa sånt som går dem emot. Är det samma 5 som hade kärnkraft också? Ja, nu är det 6 länder då i FN. Men ja, i ganska stor utsträckning är det ju faktiskt okay. Det är i stort sett samma länder. Ja, och det är ingen slump heller. Va? Utan det här handlar ju om lösningar som är den minst dåliga man lyckas få fram i en viss situation. Och det finns ingen världens allvise härskare som inrättar en rättvis världsregering. Men sen hände någonting på, var det 50-60-talet, när vi beslöt oss för att bygga, om inte minns fel, så var det 12 kärnkraftverk i Sverige. Med tiden blev det från början var det mycket fler, men okay. Med tiden blev det 12. Okej, okay. Och var det inte så att 2 av dem var vi tvungna att köpa in ifrån USA? 3. 3. Kan du bara berätta lite hur det gick till, ja, tiden då man beslöt sig för att bygga och satsa på kärnkraftverk tills de togs i drift? Det är väldigt lätt efteråt att säga att det här var väl planerat och staten tog kontrollen. Så var det inte alls. Det här var lite vilda västern på många sätt och vis. Därför att vi hade ju då aktiebolaget Atomenergi som skulle ta fram den svenska atombomben och ta fram civil svensk kärnkraftel. Och de valde ett spår med en teknologi som sen inte har slagit igenom på bred front i världen. Så kallade tungvattenreaktorer. Vi struntar i vad det är för stunden. Kanada har ett antal sådana, finns några länder till. Men det är bara några få procent av världens kärnkraft idag. Men anledningen till att Sverige valde den teknologin var att vi hade gott om uran i Sverige. Men vi saknade en del annan teknologi som behövdes för den typ av kärnkraftverk vi har idag. Och då konstaterar man att få tag i den teknologin som bara USA hade på den tiden, det blir nog ganska svårt. Så då satsar vi på tungvattenreaktorer, det är den svenska linjen. För då kan vi utveckla reaktorer för civil el och för att göra vapenplutonium parallellt med snarlik utrustning. Mm. Så var tanken från regeringen. Och det var inte en politisk stridsfråga i Sverige på den här tiden. Men vi hade ett civilt näringsliv också. Och framförallt hade vi ASEA, Allmänna Svenska Elektriska Aktiebolaget. Det som är A1 i dagens ABB. Okej, kabeltillverkaren. Eller de gör massa annat också. Kablarna sålde de av till ett bolag som heter NKT för några år sedan. Jaha. Idag bygger man mest industrirobotar. Okay. Men fram till för ett par år sedan så var man väldigt stora inom stark ström. Man byggde transformatorer och ställverk och liknande. Det sålde man till Hitachi för några år sedan. Och det där BB, det var Brown Boveri från Schweiz. Man slogs ihop med dem på 1980-talet. Men på den här tiden så hade vi alltså ett svenskt aktiebolag, ASEA, som var världsledande på att bygga elutrustning, kraftelutrustning. Sånt där som transformatorer och ställverk och liknande för att skicka el över långa sträckor. Och på den här tiden hade Sverige världens största elöverföring. Den från Harsprånget ner till Hallsberg för att få ner elen från Norrland till mellan Sverige. Det var en svensk succé. Vi var först i världen med att bygga havskabel till Gotland. Kom bara 2 år senare. Så att ASEA var verkligen världsledande på den tiden i kraftel. Okay. Och man hade dessutom ett dotterbolag, Stalavall i Finspång, som låg i fronten på att tillverka turbiner. Och då konstaterade ASEAs ledning att vänta här nu, kärnkraft kommer att bli the big shit här ett tag framöver.
Vi har allting man bygger in i ett kärnkraftverk utom en sak. Vi har inte själva reaktorn, men alla andra delar kan vi tillhandahålla. Mm. Om vi lär oss att bygga reaktorer, då kan vi bjuda på nyckelfärdiga kärnkraftverk. Kunden skriver på ett papper och sen bygger vi allt rubbet. Okay. Det måste ju kunden tycka en bra idé. Ja. Och då var frågan, vad ska vi satsa på då? Och då konstaterade man att den svenska linjen, den passade inte i nästan några andra länder. Utan det var så kallat lättvattenreaktorer som var det mest rimliga. Och den finns i två former, så kallade tryckvattenreaktorer. Och där sa man, USA kommer så långt på dem så att där kommer vi inte att kunna spöa skit nu jänkarna. Och det i sin tur beror på att sådana reaktorer har man ombord på amerikanska militära ubåtar. Mm-hmm. Och det hade ju amerikanska marinen lagt enorma summor på, så att vi har inte de resurserna. Men sen finns det en annan modell man kallar för kokvattenreaktor eller kokareaktor. Som på den här tiden var lite, den låg lite efter i utvecklingen. Men man sa att får vi det här att funka så kan vi bygga mycket enklare reaktorer som är lika bra till en lägre kostnad. Och det här kanske vi skulle kunna klara själva. Så man tog helt enkelt en chansning. Man provade att bygga en typ av reaktor som egentligen ingen hade lyckats få fungera på bred front. Och utan att ta hjälp. Okej, så Sverige var först? Ja, så att det finns tre länder i världen som har utvecklat lättvattenreaktorteknik från scratch. Det är USA, Sovjetunionen och Sverige. Wow. Och det är en teknik som idag står för ungefär 85-90% av all kärnkraft i världen. Okay. Alla de andra, jag menar Frankrike och Japan och Sydkorea och alla de andra stora kärnkraftländerna idag, de har lärt sig tekniken genom att skriva avtal med USA, att få köpa amerikanska reaktorer, och sen lär man sig tekniken och så utvecklar man det vidare och köper licenser och så. Sverige gjorde det utan att ta hjälp av USA. Vi lärde oss själva. Det är ju helt fantastiskt att ett så litet land har själv lyckats utveckla hela tekniken från noll och framåt. Ja, det är helt fantastiskt egentligen. Mm. Och det här stökade ju till det för den svenska regeringen nu. Va? Därför att då hade vi det statliga bolaget som skulle bygga tungvattenreaktorer, där baktanken var att vi ska kunna göra atombomber också. Och sen kommer då det civila näringslivet i Sverige och säger att tungvattenreaktorer tycker vi är dynga, nu bygger vi lättvattenreaktor istället. Då underminerade man ju regeringens position, för regeringen försökte få övriga världen att tro att vi är bara ute efter civil kärnkraft och vi är snälla och fina och inte tänker vi bygga några atombomber, inte. Och det svenska civila näringslivet ger inte fem öre för den argumentationen. Det var ju visst problem här i kommunikationen med omvärlden. Men det måste ha varit kalla kriget lite som har drivit fram. Vi var ju nära, eller vi är ju nära Ryssland. Helt rätt. Det är Finland emellan och sen är det vi. Ja. Men det här gjorde alltså att den svenska argumentationen för att bygga tungvattenreaktorer blev allt mer ansträngd. Och ännu värre blev det ju när Vattenfall, det väl, ja, fast de hette inte det på den tiden, när Vattenfall började beställa de här lättvattenreaktorerna som det svenska bolaget ASEA håller på och bygger. Jag menar, när statens eget elbolag köper den teknologi som inte stödjer bomberna och sådär, va. Så med tiden så hamnade den svenska regeringssituationen att vi ger upp de där kärnvapenplanerna. Och det hör också till saken att man hade insett att kärnvapen, de är ju rätt bra att anfalla någon med. Mm. Men de är inte särskilt användbara att försvara sig med. Vad ska man göra? Om ryssarna anfaller Stockholm, ska släppa en atombomb på Stockholm? Nej, ingen bra idé. Det enda du kan göra så är ju att använda det som straff. Okej, tar ni Stockholm då släpper vi en på Moskva. Mm. Men då måste man ju också övertyga ryssen om att vi är så skrupelfria så vi gör det också. Annars kommer ju inte ryssen att bry sig om man tror att inte vi har balls att ge igen. Mm. Så man konstaterar att för ett litet land som vill försvara sig så är det bättre att vi har skitbra flygplan och ubåtar och liknande. Vi satsar på att bygga Draken och Viggen och utveckla bra marina stridskrafter istället. Och det är fruktansvärt dyrt med kärnvapen. Så att bara som ett exempel, Storbritannien har 4 atomdrivna ubåtar med kärnvapen ombord. De 4 tillsammans,
Två av dem ligger ständigt vid kaj och två är i drift. Och de kostar alltså mer än hela det svenska försvaret. Bara de fyra? Bara de fyra. Mm. Så man insåg efter ett tag att kärnvapen var inget bra skydd mot Josef Stalin. Vi får göra det på andra vis. Men här har också början. Sverige har ju haft ett mycket nära samarbete med NATO under mycket lång tid. Och när vi spelar in det här så är det dagen efter att Ungerns regering nu har sagt att okej, vi släpper in Sverige i NATO, så nu verkar det vara klappat och klart. Men vi har ju samarbetat med NATO under mycket lång tid. Och det här har också funnits med. Det här att Sverige köpte 3 stycken amerikanska reaktorer och byggde 9 svenska till ett totalt program om 12. Det var ju inte bara att de 3 amerikanska var så gräsligt bra. I alla andra länder så stödjer man ju sin egen industri, eller gjorde på den här tiden i alla fall. Utan det var ju också för att säkerställa att vi kunde köpa uran från USA, få hjälp med anrikning och liknande. Och det fanns ju också med i den allmänna hålla USA på gott humör så att vi kan samarbeta under täcket vad det gäller försvaret, få tillgång till amerikansk teknologi på den militära sidan. Så det var inte en renodlad fråga om att göra el, om man säger, utan det fanns andra aspekter med i det hela. Nej, man kan ju, nu är jag lite konspiratoriskt lagd och har jobbat mycket med förhandling och så, men man kan ju tänka att det var en lite förhandlingsgrej också att köpa kärnkraftverk från USA i utbyte mot att vi kanske slutar utveckla kärnkraftsvapen och ha lite samarbete med NATO och få lite skydd i ett eventuellt skarpt krig. Så att, ja, och det är så att ordet konspirationsteori, jag brukar ju avhålla mig från det för det har dålig klang. Men i det här fallet är det inte en konspirationsteori, det är definitivt precis som du säger, att det fanns ett behov på den här tiden av att ha ett gott samarbete med USA. Och det här var ett av de sätt man hade det goda samarbetet. Sen var det inte så att man hade massa hemliga avtal att okej, vi får tillgång till det här signalspaningssystemet mot att ni får bygga Ringhals 2, 3 och 4. Så var det inte. Nej. Utan det var snarare en allmän, kollegial, god anda. Och alla inblandade visste då att okej, det faktum att vi köper 3 reaktorer från USA, det är liksom, det är en vänlig gest. Det är ett sätt att hålla den man vill samarbeta med på gott humör, och någon gång i framtiden har man säkert nytta av det. Mm. Okej, det sker ju mycket på politiska plan. Det gör det ju. Okej, så nu är vi på 60-talet cirka, någon gång? Ja, det är ungefär där fattades de besluten. Ja, och då har vi 12-13. Vad sa vi? 12 blev det till slut efter mycket parlamenterande. Okej, men vad skulle det egentligen bli? Det beror på precis när i tiden du tittar. Om du tar ganska snart efter andra världskriget när de första idéerna kom upp, då finns statliga utredningar med orden att vi siktar på ett pärlband längs hela svenska kusten, så att om du står på ett kärnkraftverk så ser du nästa. Oj. Och så skulle det vara längs hela kusten. Men det var ju väldigt tidigt. Det är väldigt lätt att ha en vision innan tekniken har hunnit bli mer utbyggd. Sen ganska länge så var man inne på 24 totalt. Mm. Och det var några platser till då. Den som kom längst var Käftudden, ligger utanför Trosa. Där köpte Vattenfall mark 1965 för att här skulle byggas ett kärnkraftverk. Sen dröjde det inte många månader innan regeringen kom till Vattenfall och sa vi har mycket svårare regionalpolitiska problem i norra Uppland. Kan inte tänka att lägga kärnkraftverk i norra Uppland istället för utanför Trosa? Ja, det kan väl tänka oss, sa Vattenfall. Och i samma veva fanns det ett privat initiativ att bygga verket Orarna utanför Gävle. Det finns ett pappersbruk i Bomhus i en förort i Gävle, där jag för övrigt själv har sommarjobbat några år i min ungdom. Granne med den ligger en ö, Orarna, där man har tänkt sig att där skulle vi bygga ett kärnkraftverk för att få el och värme till både Gävle stad och till pappersbruket. Ägarna bakom Orarna-gruppen, då approcherade de Vattenfall och sa att jo, vi har upptäckt att ni tänker bygga ett kärnkraftverk i Norduppland här istället för utanför Trosa. Kan vi få vara med? Ja, men det går väl bra det. Och det är därför Forsmark idag har 2/3 vattenfallägande och ungefär 1/3 andra ägare. Det är alltså resterna av
den gamla mellansvenska kraftgruppen som skulle bygga ett kärnkraftverk utanför Gävle. Så där kompromissade man. Så den där sortens förändringar har skett flera gånger. Det skulle ha legat ett i, på västkusten, Brodalen, uppe i, utanför Uddevalla någonstans, om jag minns rätt. Och, ja, några platser till. Okay. Men till slut så blev det på 4 platser. Okej, okay, och det är såklart olika anledningar till det, men kom man på att, att energin, alltså att produktionen skulle räcka med de här 12? Var det den stora anledningen? Det stora skälet heter oljekrisen. Okej. Okay. Det var så att på den här tid, nu är vi i början på 70-talet. Oljekrisen var 6 oktober 1973. Det var då den började då med Jom Kippur-kriget mellan Israel och Egypten. Egypten hoppade på Israel i syfte att återta det som Israel hade norpat i 6-dagarskriget 6 år tidigare. I samband med det så de oljeexporterande arabländerna, då ville de hjälpa sin kompis Egypten, och därför la man snabbt då embargo på export av olja till västvärlden. På den här tiden så var vi mycket mer oljeberoende än vad vi är idag, så att vi hade ganska mycket oljeeldad elkraft i västvärlden, inklusive Sverige. Det där Karlshamnsverket som räddar oss kalla vinterdagar, det är ett oljekraftverk, och det byggdes alltså något tidigare, på den tiden oljan var billig och man såg det som sättet att göra el. Innan oljekrisen så hade vi i västvärlden haft väsentligen 20 års högkonjunktur med en tillväxt på kanske 3% per år under många år i sträck. Man hade liksom vant sig vid att det skulle vara en så kraftig tillväxt. Och när man då ritade planerna hur mycket el kommer vi använda, så pekade ju alla kurvor snett upp i taket någonstans. Och det var därför man planerade 24 reaktorblock till exempel. Det som hände då med oljekrisen, det var ju inte bara så att det var ett enormt slag för oljan. Det var också ett svårt slag för all elproduktion. Därför att alla planer, de kastades ju över ända, mer eller mindre över en natt. Och sen var det ju ännu värre de andra oljekrisen 1979 när ayatollerna tog över Iran. Det här kastade in västvärlden i stagnation. Så att den där konjunkturuppgången bröts. Och det gjorde att elanvändningen ökade inte längre. Och det kan vi också se att den totala elanvändningen i Sverige har ju legat i stort sett konstant sedan 1980-talet fram till nu. Så att den där idén om en evig uppgång, den bröts där i början på 70-talet. Och det gjorde att vi behövde inte så mycket. Och det ledde till att så småningom, efter mycket, lite politiska turer hitan och ditan, partier pendlade mellan 10, 11, 12 eller 13 reaktorer. Till slut blev 12 kompromissen. 12 blev byggda. Och sen har vi inte byggt något mer på 40 år nu. Nej. Hur många har vi igång idag? 6. 6. Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Men då är vi inne på 80-90-talet nu. Ja, 1985 gick den sista igång, det var Oskarshamn 3. Okej, det var så sent. Ja, så sen dess har vi inte driftsatt några nya verk, men vi har lagt ner 6 av de 12. Okej, så just nu har vi 6 verk, vi hade 12 stycken 1985. Mm. Under den här perioden, fram tills idag egentligen, har vi haft någon gång där vi har varit nära någon, typ något Tjernobyl i Sverige? Alltså har vi varit nära någon olycka någon gång? Nej. Däremot, vi har haft förstadium till det som skulle kunna ha utvecklat sig till något riktigt otrevligt om vi inte hade fått stopp på det där tid. Men det är ju å andra sidan alltid sant. När du är ute och kör bil så är du är ju alltid en halv sekund ifrån att du kör ihjäl dig. Varenda lyktstolpe du passerar, om du skulle råka hicka och styra in i den lyktstolpen, då kanske du dör, va? Men vi brukar inte säga att det betyder att du har en nära döden upplevelse varje gång du sätter bakom ratten. Och det är samma sak här. Vi har haft några tillbud, incidenter, som om de hade fortsatt, och dessutom det här hade inträffat, och dessutom hade det där och det där och det där hade klickat, och det där också hade gått åt skogen, då hade det blivit riktigt allvarligt. Sånt tar man ju lite nu och då. Ja, fast då har man väl inbyggda kontrollfunktioner, tänker jag, som fångar upp detta. Den tristaste upplevelse vi haft hittills,
Det var 25 juli 2006 i Forsmark. Det som inträffade då, det var att Svenska Kraftnät hade en dålig dag. Det vill säga det är ett ställverk som ligger utanför kärnkraftverket, och det är alltså inte kärnkraftverkets grejer överhuvudtaget, utan det är när de skickar ut elen så kommer det till ett ställverk som Svenska Kraftnät äger, och sen ska de skicka strömmen vidare då i övriga landet. Man hade gjort service på det ställverket och sen råkat koppla kablarna fel, så man hade en kortslutning. Så när man då slog på alltihop, tänt var det här, tjong, då fick man fel spänning i ställverket, och det gjorde den, man fick för hög spänning, och det slog ut delar av elsystemet inne på Forsmarksverket. Det här har man tänkt på när man ritade elsystemet i Forsmark, och med den utrustning man hade när Forsmarksverket konstruerades på 1970-talets början, så sa man att 135% spänning, det vill säga 35% över normal spänning, det är det värsta vi kan få med dagens teknik. Och så designar man för det med lite marginal. Men sen den här olyckan, då kom man upp i 147% om jag minns rätt. Och det berodde, delvis så var det ju så att man hade byggt om delar av elsystemet under de här 40 åren som hade gått från konstruktion till den dag detta inträffade. Ja, 30 år. Så att man fick en större överpuls än vad man hade designat för. Och det gjorde då att delar utav det system i Forsmark som ska säkra upp elen i en krissituation slogs ut. Nu råkar det vara så inom kärnkraft att man utgår alltid från att det kan inträffa något man inte ens har tänkt på. Och därför har man något vi kallar för redundans. Mm. Det vill säga man har mer än man behöver. Och man har diversifiering. Det betyder att man har inte bara ett system, utan man har flera tekniskt olika system. Har du flera lika system så kan det ju finnas någonting som slår ut alla. Men om du har helt olika, om du vill hålla dina byxor uppe, du kan ha hängslen. Mm. Ja. Eller så kan du ha dubbla hängslen för att vara säker. Men om någonting, av något skäl, så har du köpt likadana hängslen som går sönder samtidigt, då är det ganska bra att ha en livrem istället. Mm. Så att här har man både hängslen och livrem. Okay. Och det kan man se då i Forsmarksolyckan att man hade ett system med fyra olika nödsätt att klara situationen. Och det var byggt så att det räcker med att två av dem funkar. Om två av fyra klickar så funkar det här ändå, va? Och det som hände i det här fallet var att två fungerade och två klickade. Och det här kan man både se som en framgång och ett bakslag. Det är ett bakslag, alla fyra borde ju ha funkat. Men på grund av den här konstiga situationen man inte hade förutsett så slogs två ut, men två fungerade. Det är också en framgång. Det vill säga man hade tagit i med så mycket överkapacitet att det räckte till, och man kunde föra anläggningen till säkert läge. Mm. Så det blev aldrig någon allvarlig historia. Men det var den där slaven bakom Caesar på vagnen i triumftåget som flåsade i nacken och sa: kom ihåg att du är dödlig. Mm. Det här var en sån händelse där man insåg att det kan hända saker och ting. Såklart. Ja. Men då tänker jag spontant på två frågor då. Finns detta inbyggt i alla kärnkraftverk i Sverige idag? Och vad hade hänt om de här två extra säkerhetsfunktionerna inte hade fungerat? Om tre hade klickat och en hade fungerat till exempel? Hade det varit så finns det ytterligare steg. Det vill säga då finns det andra sätt att göra det. I det konkreta fallet här så handlar det om att man förlorade alltså tillgången till el, och man behöver el då för att kontrollera anläggningen och så. Det man kan göra i ett sånt här läge, först har man då batterier och sen har man dieselgeneratorer. Och det här påverkade de första stegen då. Det vill säga påverkade inte batterierna, men batterierna tar ju slut ganska fort. Va? De är där för att du ska ha tid på att starta dieselgeneratorerna. Och dieselgeneratorerna fick man igång två av fyra. Tack och lov. Hade man inte lyckats med det, då är det, nu börjar det bli riktigt allvarligt. Det som är nästa möjlighet är att man har en gasturbin som man kan starta. Kan man få igång på en kvart kanske med lite tur. Som kan göra elen. Nästa i sin tur är att du i princip kan ta elen från grannanläggningen.
Det finns tre reaktorer på tomten. Det här var en som drabbades då. Då skulle du kanske kunna, då kan du ta elen från den andra, men det tar en stund att koppla över. Så att det finns alltså flera åtgärder, okay, av den typen kvar. Okej, okay, så man har fyra dieselkraftverk som går in. Ja. Och skulle de fejla, då har man en gasturbin. Mm. Och skulle den också fejla, då tar man el från grannen. Ja, och då är mer en fråga om bara, man bara hinner göra detta då. Det här ska man ju i princip hinna göra, för det tar lite tid innan situationen in i reaktorn blir problematisk. Hur lång tid? Cirka. Tråkiga svaret igen. Det beror på. Det beror på. I allra sämsta fall en halvtimme eller någonting sånt. Okay. I normala fall så handlar det om några timmar. Jag kan berätta lite snabbt vad det där beror på. Det är så att i ett kärnkraftverk så klyver du uran. Då får du ut massvis med värme. Den värmen används för att koka vatten till ånga. Mm. Då måste du fylla på med vatten hela tiden för att ersätta den ångan. Och det gör man genom att ångan cirkulerar i ett system. Det vill säga att den åker bort till en turbin och driver den. Och efter den turbinen så kyls den tillbaka ner till vatten. Och det vattnet pumpar man in till reaktorn. Och så kokar man det igen och så åker det runt. Så det är kondens? Ja, visst. Mm. Det är precis som i dina värmekraftverk som du kan bra här i sammanhanget. Men nu råkar det vara så att om man nu vill stänga av kärnkraftverket, då skickar man in något man kallar för styrstavar. Det stavar av ett ämne som äter upp de där neutronerna som håller igång reaktionerna in i reaktorn. Och då stoppar klyvningen av uran. Men det finns en resteffekt kvar här. Och det är att när du har klyvt uran, då har du bildat nya grundämnen som är radioaktiva. Och de ämnena, när de sönderfaller, utvecklar de också värme. Och det gör att du kan inte stänga av en reaktor helt och hållet. En sekund efter att du har skjutit in alla styrstavarna, då har du sänkt effekten från 100% ner till ungefär 7% av full effekt. Men 7% av full effekt är fortfarande ganska mycket el. Om vi tar den största reaktorn i Sverige, då, Oskarshamns 3an, 7% av det, det är ungefär lika mycket värme du behöver för att värma Malmö där vi sitter just nu. Så att så mycket värme får du ut när den är avstängd. En sekund efter att slå av den. Sen klingar det här av ganska fort. Så efter ett par minuter är hälften av det. Och efter en timme så är en fjärdedel av det du hade efter en sekund och så. Men det betyder att om du inte kan få bort den här värmen på något vis, så kommer ju temperaturen att stiga och du kokar bort vattnet in i reaktorn. Och till slut blir det så hög temperatur så att uranstavarna där inne, de börjar smälta. Är det det man kallar för en härdsmälta då? Det är ett väldigt logiskt namn. När härden smälter kallar vi det för en härdsmälta. Det är det som inträffar då. Och det vill man naturligtvis inte att det ska inträffa, för nu har du dålig kontroll här över anläggningen. Och det betyder att om du har kört full effekt under en viss tid och sen förlorar all el till hela anläggningen, pension direkt bara, då kan du hamna i en situation att du har kanske en halvtimme på dig att få igång kylningen för att inte någonting överhuvudtaget ska gå sönder. Mm. Men sen kan du ha ytterligare ett par timmar på dig innan du har ett allvarligt scenario. Därför att om du nu kokar bort vatten och inte lyckas få in nytt vatten i samma takt, så kanske tar en halvtimme eller så innan du kommer till översta spetsen på bränslepatronerna som sitter inne i reaktorn. Du har några meter vatten ovanför och tar en stund att koka bort det. Men om du sen fortsätter och inte lyckas få in kylvatten, så sjunker nivån ytterligare. Men det är fortfarande så att om bränslena sticker upp lite grann ur vattnet, så är det fortfarande kylning på större delen av det hela. Och den vattenånga som kommer farandes, även om den är 300 grader het, så är ändå den tillräckligt kall för att kyla bränslena så att inte de smälter. För det gör de vid 1800 grader ungefär. Så att även under senare delar av förloppet så kan du rädda härden. Och du märker att jag uttrycker mig lite lagom ospecifikt här, för hur lång tid det tar beror på hur du har kört anläggningen. Men någon ska ha en tumregel. Den första halvtimmen, kan du klara det då? Då kommer inget att gå sönder. Sen har du kanske en timme eller ett par på dig, beroende på, okay, att se till att du inte får omfattande skador i anläggningen. Okay. Det beror väl på volymer och massor? Ja, och hur du har kört anläggningen innan och så. Okay. Och framförallt hur lång tid det tar. Om det är så att om du säger nu stänger jag anläggningen här, nu stoppar du in dina styrstavar och stoppar det hela. Och sen en timme efter det så förlorar du all el.
så är du en radikalt mycket bättre situation än om du förlorar det vid full effektdrift. Mm. Eftersom det mesta av den här efterklingande värmen kommer under de första sekunderna, minuterna, första timmen. Så, ja. Okej, låt oss leka med tanken att allt vatten kokar bort och då bildas fruktansvärt mycket värme. Mm. Vilka temperaturer pratar vi om? Du nämnde 1000 någonting. Ja, alltså det finns ingen direkt gräns för det hela, utan det som händer är ju att temperaturen går upp och den går upp och den går upp om du inte kyler bort den. Och när du kommer upp i ungefär 1800 grader, då börjar bränslena inne att smälta. Men innan dess så har metallerna runt om bränslet börjat på smälta, för de här är inkapslade i rör av metallen zirkonium. Så att det där kommer gradvis, det blir värre och värre och värre. Ja. Så det, som sagt, det kommer gradvis. Och du kommer upp i temperaturer på kanske 2000 grader så småningom eller så. Men då är du uppe vid så höga temperaturer så att... problematiken här är att här alltihop sitter inne i en reaktortank som är 15 centimeter tjock vägg typiskt. Så länge den håller så är det här en katastrof för reaktorägaren. Men inte för omgivningen. Okay. Det vill säga... Om nu alltihop smälter och lägger sig i botten på den där tanken och det bara ligger där nere i botten, då har du totalt förstört din reaktor och du kommer aldrig någonsin få köra den här igen, och du som ägare kommer nog att gå i konkurs och politiker kommer att ge dig näringsförbud för all framtid och allt möjligt annat. Men du kommer inte ut någonting som skadar omgivningen så här långt. Mm. Men om du sen då tar det igenom reaktortanken, att det här smälter genom botten på den, här lägger sig i botten då, och så smälter det igenom och börjar på att droppa ut. Utanför reaktorn har man någonting man kallar för inneslutning. Det är en 2 meter tjock betongvägg. Och inne i den väggen har man också gjutit in en plåt som ska vara gastät. Och den här ska göra då att gasformiga radioaktiva ämnen, om de lyckas ta sig ut ur reaktortanken, då ska de stanna i inneslutningen. Okay. De ska inte komma ut till naturen utanför. Om det nu fortsätter så att du också knäcker sönder inneslutningen, nu kommer ut radioaktiva ämnen till omgivningen. Så nu kan du ge stråldos till människor och natur. Mm. Det är när du kommer så långt i förloppet som det här är problematiskt utanför verket. Okej, och utan att skrämma halva befolkningen nu eller alla som lyssnar, så det här scenariot känns väldigt, väldigt osannolikt att det skulle kunna hända i Sverige, tänker jag. Ja, i den typ av reaktorer vi har i Sverige har detta inträffat en gång i världshistorien, och det var i Fukushima i Japan. Mm. Det är enda gången som man har kommit så långt så att inneslutningen inte har varit tät, utan det har läckt ut radioaktiva ämnen. Okay. Från en totalskadad reaktor. Och det var ganska nyligen det hände, va? 2011. Men berodde det, nu minns jag inte exakt, jag minns att det hände, men var inte det någon tsunami som träffade kärnkraftverket då? Ja, det var värre än så. Det var 2. Okay. Det är ju, jag har träffat ett antal personer som sagt, hur kan de vara så dumma i Japan så att de bygger kärnkraftverk där det kan komma en tsunami? De är inte dumma i Japan. Japan har byggt kärnkraft därför att Japan saknar egna energiresurser. De har lite vattenkraft. Men ett land med en yta som är mindre än Sverige, som är 120 miljoner invånare, så förslår inte det långt. Och de vill inte vara beroende av att köpa kol och olja och allt möjligt annat. Och därför har Japan satsat hårt på kärnkraft. Men Japan insåg ju att vänta, vi är ett jordbävningsland här och det kommer jordbävningar och tsunami. Det här måste vi tänka på. Så man gjorde en utredning, ordentlig utredning, där man tittade då på var har det varit, vad har hänt genom historien, men också utifrån naturgeografin. Om det nu kommer en tsunamivåg från havet som är några meter hög, om den pressas in i en trång tratt vid en flodmynning, då kan den där vågen bli jättehög. Men om den istället träffar en rak klippkust, som klipporna i Dover i England ungefär, va? Ja, då blir det inte så mycket mer än så. Så man gjorde en analys av vilka platser lämpliga. Var kan vi slippa att få förstärkning av tsunamivågor och så. Och en av de platser man valde var ju då Fukushima. Men det som inträffade i jordbävningen 2011, det var att man fick inte en jordbävning, man fick 2. Så att först fick man en jordbävning i en förkastning en bit ut i havet.
Och den startade en tsunamivåg. Kort därefter så triggade den första jordbävningen en andra jordbävning i en förkastningslinje närmare kusten. Och då får du en tsunamivåg till. Och de två kom samtidigt och byggde på varann. Så de hade designat verket för att klara en tsunamivåg, den värsta man kunde tänka sig per 1000 år. Men de fick två stycken samtidigt, så istället för 7 meter blev det 14. Vilken timing. Ja, det är maximal otur. Okej. Okay. Och hur många dödsfall ledde Fukushima till? Noll. Noll. Ja, med en korrektion här va. När man pratar om dödsfall inom kärnkraft, IAEAs definition, det internationella organet, det är att det måste vara unikt för kärnkraft. Det vill säga någonting som dödsorsaken har att göra med, det är just ett kärnkraftverk. Om du står och målar ett uthus någonstans på ett kärnkraftverk och så ramlar du ner från stegen och bryter nacken, det anses inte vara en kärnkraftolycka. Det är en normal industriolycka då. Det kunde inträffat precis var som helst. Det var 4 dödsfall på 2 kärnkraftverk tillsammans. Det finns nämligen 2 Fukushima-verk. Ja. Fukushima Daiichi. Daiichi är japanska och betyder 1. Men sen finns det också Fukushima Daini, en mil därifrån, inom synhåll vid samma kust. Daini betyder 2 på japanska. På de 2 verken tillsammans dog 4 personer. En person ramlade ner från traversen på grund av jordbävningen och slog ihjäl sig mot betonggolvet. 2 personer var nere i källaren när tsunamin kom och drunknade. Och en äldre medarbetare i dryga 60-årsåldern, han fick en hjärtinfarkt av överansträngningen i räddningsarbetet. Mm. Men det här klassas då inte som kärnkraftsolyckor. Det här är att drunkna på jobbet. Ja, det här är en naturolycka anses då. Så att det är noll. Och ingen människa har dött eller ens kommit till allvarlig skada av de radioaktiva utsläppen heller. Här hade man lite tur i oturen att vindarna var åt rätt håll. Det vill säga de radioaktiva utsläpp som kom blåste ut i havet till ungefär 90%. Okay. Och det gjorde att man fick ett radioaktivt nedfall som är problematiskt för jordbruket inom ett område på ungefär en kvadratmil runt verket. Sen kan det också sägas att Japan har en historik av att inte gilla radioaktivitet. Och det är ju ganska lätt att se en psykologi i det hela. Har man blivit utsatt för Hiroshima och Nagasaki så gillar man inte radioaktivitet. Och det kan vi se också att på den tiden jag var akademisk forskare, jag fick ju forskargrupper från Japan som åkte till Sverige för att göra experiment som inte var tillåtna i Japan, trots att de egentligen hade bättre utrustning än vad vi hade i Uppsala. Men de svenska lagarna tillåter hantering av mycket mer radioaktivt material än man gör i Japan. Men det här gjorde då att man satte extremt, ursäkta uttrycket, löjligt låga utsläppskrav på japansk kärnkraftsindustri och i den här olyckan. Det vill säga man evakuerade människor från områden där de radioaktiva utsläppen var under naturliga radioaktiva nivåer i länder som Iran eller Brasilien. Det finns ställen i världen där man har ganska mycket naturlig radioaktivitet. Men det är ju inte farligt. Så man satte en väldigt låg toleransnivå. Och det gjorde att man evakuerade kanske 100 000 personer i onödan. Mm-hmm. Och evakuerar du 100 000 personer, då dör det människor. Av flera skäl. Ja, rätt många krockar med bilen och kör ihjäl sig i en okontrollerad evakuering. När gamla människor utryms från sitt ålderdomshem, eller ännu värre om de bor hemma i sin egen lilla stuga och sköter sin lilla täppa, och sen kommer någon en dag och sätter dem på en buss och kör dem till andra änden av landet och sätter dem på ett interneringsläger någonstans. De tappar ju livsglädjen och dör ju av det. Så att det finns olika beräkningar om att ett par tusen människor dog på grund av evakuering. På grund av onödig evakuering. Okay. Men det klassas inte heller som kärnkraftsolycka då i sammanhanget. Så finns inte med i den statistiken. Okej. Okay. Där ser man. Kan vi bara ta en kort paus? Gärna för mig. Nu är vi nog igång igen, ja.
Om vi skulle hoppa till 90-talet nu, till Sverige igen, så skedde ju någonting i mitten på 90-talet. Det som vi kallar för avregleringen och det vi hör i tidningar och nyheter idag. Jag har själv inte riktigt förstått hela avregleringen och vad var det som avreglerades. Hur ser det ut innan avregleringen och hur ser det ut efter avregleringen? Kan vi bena ut det riktigt noga nu och djupt så att alla verkligen förstår? Nu blir jag riktigt lycklig här, för nu får jag chansen att föreläsa lite grann här. Det här inträffar ju inte i ett vakuum. Först kommer det i USA och i Storbritannien, där man alltså hade haft, vi hade ju detaljregleringar på väldigt många områden, och man hade upplevt att det var dåligt med innovationskraften på många håll och kanter. Det första var faktiskt flyget i USA på 1980-talet, mitten på 80-talet, när man då tog bort en massa omfattande reglering så att det blev lättare att driva flygbolag och det blev lättare att få tillstånd att flyga mellan två orter och liknande. Och det där ledde då till att det startades en massa nya flygbolag i USA, med Southwest som mest kända, som då sålde biljetter långt under de andras priser. Det var deras Ryanair, så att säga. Och det var faktiskt inspirationen till Ryanair. Så att man fick in konkurrens på områden som tidigare hade varit hårt reglerade och såg att det blev ju billigare det här och det vart en helt annan dynamik. I Europa så var det då Margaret Thatcher som hade problem med att Storbritannien funkade inte särskilt bra som land. Kolgruvarbetarna strejkade för jämnan och sopaåkarna strejkade för jämnan, så det stank ju av sopor på gatorna i London. Hon gick till storms mot att krossa facket, som var en bromskloss i sammanhanget, och att öppna statlig verksamhet för konkurrens. När Margaret Thatcher tillträdde, det var 8% av arbetskraften i Storbritannien statligt eller offentligt anställd. När hon slutade 11 år senare, då var det 3%. Oj. Så det var alltså, och det här var ju någonting man gjorde på alla fronter. Och det gjorde man även i Sverige några år senare. Vi avreglerade apoteksmonopolet till exempel. Vi öppnade upp för konkurrens inom posthantering. Vi öppnade upp för konkurrens på järnvägen. På tv-sidan, Jan Stenbeck utmanade tv-monopolet genom att sända från London istället. Och så det här med avregleringen inom elmarknaden, det var inte en isolerad händelse, utan det var ett led i väldigt många avregleringar. Du ska ju komma ihåg att så sent som i början på 1990-talet hade vi Sverige statliga hotell och statliga restauranger. Ja, det hade vi. Det hade vi. Och när jag berättar det för unga personer idag, de tror ju att jag ljuger. Det, jag Men det hade vi. Sarabolagen hette de för övrigt. Okej, jag hade ingen aning. Så in på 90-talet hade vi statliga hotell och statliga restauranger. Stämmer bra det. Okej. Och jag brukar använda hotell som exempel på poängen med en avreglering. För antingen kan du göra så att någon statlig byråkrat ska sitta och räkna ut hur många hotellrum du behöver och se till att det drivs hotell. Eller så kan du överlämna det hela åt marknaden. Om du överlämnar det åt marknaden, då betyder att ingen har egentligen ansvaret för att det finns tillräckligt med hotellrum. Du räknar med att det rättar till sig av sig självt. Och då tar vi exemplet då Almedalen i Visby. Varje år så kommer en invasion av folk som ska dit och stå i olika stånd och prata policy med varann och så vidare. Det betyder att under den tiden så är det väldigt ont om hotellrum. Vad händer då? Hotellpriserna drar ju taket naturligtvis. Kostar 6 000 kronor natten på ett vanligt hotell. Vad händer då? Ja, då är det ju så att hotell 3 mil ifrån Visby, då får ju de uthyrt på ett sätt de inte får annars och kan ta mer betalt. Och privatpersoner i Visby konstaterar, ja men om jag hyr ut min villa och så åker jag till Thailand en vecka här, så kan jag hyra ut kåken och få 50 000 i intäkt. Det betalar min semester flera gånger om. Så att när det finns en bristsituation och priserna går upp, då kommer det in nya aktörer. Och är det så att du har en långsiktig brist, ja men då kommer ju någon att investera och bygga nya hotell eller bygga om en fabrik till ett hotell eller någonting sånt. Det behövs ingen statlig planering och någon som sitter och bestämmer hur många hotellrum det är, utan tillgång och efterfrågan, det löser sig av sig självt. Så är tanken. Och så funkar det ju på väldigt många marknader. Där, om jag bara får avbryta. Jag är väldigt för marknadsekonomi och kapitalism och allt vad det innebär.
Men vissa saker i samhället tycker jag ska vara statliga. Elförsörjning är en sak. Vi har dricksvatten som är ganska statlig. Mm. Där är ingen konkurrens. I Malmö så köper vi vatten av VH Syd. VH Syd tar hand om våra sopor. Ibland kanske på upphandling och så vidare. Och vi har avloppssystem som också mest troligt är statligt på något sätt. Och där tycker jag att just elförsörjningen och elnätet från produktion till användning och allt däremellan borde på något sätt tillhöra staten. För att jag tycker att det är en livsnödvändig, om man ska kalla det en produkt, det är el. Vi behöver elen i allting. Vi värmer våra hus, vi producerar i stora fabriker och ICA måste ha sina kylar och frysar. Och det är en sån grundlig del i liksom samhällets infrastruktur, så jag tycker inte den ska ut på privata marknaden. Mm. Är det en konstig inställning att ha? Det är inte ett dugg konstig inställning. Det är tvärtom en mycket naturlig inställning. Och det illustrerar lite problematiken här, va? Att för att du ska ha en avreglerad marknad så ska det helst vara någonting som inte är absolut livsnödvändigt. Världen går inte under om hotellrummen är lite för få i Västervik. Det blir lite dyrt bara under en tid. Men det ska också finnas goda möjligheter att marknaden kan svara mot de signalerna. Det vill säga, när det blir ont om hotellrum i Västervik, då ska det vara något sånär rimligt möjligt då för någon smart kapitalist att bygga om ett hus och bygga några hotellrum där och möta det behovet tills att priserna hamnar i balans med efterfrågan och så. Och det är här vi har ett problem när det gäller elsituationen. Jag brukar säga att det här är inte en marknad, det är en låtsas marknad. Därför att det har ju praktiken varit, vi har haft konkurrens när det gäller att redan existerande elbolag måste kriga om att få kunderna och hitta någon att sälja sin el till. Så att på det viset har ju konkurrensen fungerat och den har pressat priserna. Och det var syftet när man genomförde avregleringen, vilket i Sverige var officiellt 1 januari 1996. På den tiden hade vi en kraftig, vi hade så mycket elproduktion så att genom att införa ett tuffare konkurrenssituation så pressades priserna till kund. Och det hände också, vi fick lägre elpriser till kund tack vare detta. Men vi har aldrig haft nästa led, nämligen att när vi sedan har nått balans mellan tillgång och efterfrågan och när vi börjar få brist, då måste ju någon kunna få bygga ny produktion då, eftersom det finns mera efterfrågan. Men vi har ju aldrig haft möjlighet att bygga ny produktion. Och det har hela tiden varit riggad marknad. Den enda som har byggts från 80-talets mitt och till idag, så har det ju varit då hårt politiserade styrningar av att bygga vindkraft och lite solceller. Medan alla andra sätt att göra el har ju i praktiken varit omöjliga att bygga. Och det har gjort att man har inte kunnat bygga för att möta efterfrågan. Och varför har det varit omöjligt att bygga? Är det... Jag brukar säga att det finns tre skäl. Det är politik, politik och politik i den ordningen. Det här är politiskt och inget annat. Och det i sin tur har ju gjort att det här är ju inte en riktig marknad, utan det här är en låtsasmarknad. Ytterligare ett problem i sammanhanget är ju då att för att en marknad ska fungera så kan ju inte, du kan inte bryta loss en del i en maskin. Du kan inte konkurrensutsätta cylindrarna i motorn på din bil och har reglering för förgasaren samtidigt, om vi nu pratar i tekniska termer här, va? Men det är ju så man har gjort på elmarknaden, därför att elproduktionen den driver elöverföringen, men överföringen är statligt reglerad. Det är ju ett naturligt monopol. Så att man har brutit loss en del i en maskin där allt hänger ihop och sagt att den här delen av maskinen ska vara konkurrens inom, men inte den där delen av maskinen. Och det blir ju jättekonstigt, därför att det går inte att frakta elen fram till användaren om inte producenterna kör sina anläggningar på rätt sätt. Och det betyder att nu måste du ha någon däremellan, typ Svenska Kraftnät eller så, som går in och
tvingar producenterna att köra anläggningarna på ett sätt som inte är marknadsmässigt. Annars funkar inte systemet. Okej, så att de tvingar producenterna att gå i förlust? Jag använder ordet tvingar, men jag inser att jag snabbt måste modifiera betydelsen av det hela. Det vill säga, hittills har man, dels har det varit tvång, dels har det varit morot, det är både piska och morot här. Man tar en del pengar, vi tar ett exempel här. Vattenkraftverk är suveränt bra på att öka och minska hur mycket de producerar. Det kan de göra ganska snabbt. Öppna och stäng slussportarna så kan det göra stor skillnad. Det där är väldigt bra för den som kör elnätet. Så då betalar man ett vattenkraftverk för att de ska ligga och köra låg produktion när man inte behöver så mycket. Och sen ska de snabbt kunna dra på när man behöver. Och ett bra exempel på det är 30 år sedan det var den berömda OS-finalen i hockey, OS i Lillehammer 1994. Och så blev det straffläggning på slutet. Och där satt de i kontrollrummet för Svenska Kraftnät i Sundbyberg och tittade på tv. Och det var inte bara för att de älskade hockey, utan de visste att så fort det här straffdramat är slut, för det här var en söndag eftermiddag, typ klockan 3 eller någonting sånt. Så fort det här är slut, då kommer 3 miljoner svenskar att gå och slå på spisen för att laga söndagmiddag. Så man var tvungen att ha motsvarande hela Harsprångets vattenkraftverk i beredskap att kunna dra på. Eftersom man insåg att vi kommer att behöva 1 eller 2 gigawatt extra här nu på väldigt kort varsel. Och vi vet inte när det kommer. Och mycket riktigt så blev det också. Okej, så man måste hela tiden, det nämnde du innan också, man måste hela tiden matcha produktionen med användningen. Vad händer om man producerar för mycket? Kör man ut det bara någonstans då? Du måste dra ner produktionen, det går inte. Mm. Om det inte finns någonstans den kan ta vägen, om du kan exportera den eller om någon annan kan använda den. Det finns länder i världen där man faktiskt kör el genom stora elektriska motstånd som de blir heta och som han fläktar för att fläkta bort värmen, bara kasta bort energin. Det är ju vansinne såklart, men ja, så kan det bli om man har byggt ett dåligt elsystem. Okej, för det har jag tänkt i teorin att det där måste man göra, men så tänkte jag samtidigt att nej, men det kan man inte göra. Men det gör man alltså. Jo då. Men i Sverige har vi så mycket vattenkraft så att det vi gör då är att vi drar ner i vattenkraften i första hand. Men du hör rätt, vi har börjat komma in i sådana här problem på grund av att vi nu har så mycket vindkraft att vi kan hamna i överproduktion. Men tillbaka till Svenska Kraftnät här nu då. Då har de avtal med ett antal vattenkraftverk. Ni säljer inte på den fria marknaden utan ni servar oss så att elsystemet funkar. Jag förenklar naturligtvis här. Och det betyder då att vi ringer till er när vi behöver mycket el och då drar ni på. Och då får ni x kronor för den här tjänsten istället för att ni säljer elen på börsen. Så är grundtanken. Där har du då morot. De får betalt, de tjänar på att göra på det viset. Men det finns en piska också som man inte talar om i det allmänna rummet. För det är ganska tekniskt nördigt. Men eftersom vi har lite tid på oss här nu och pratar med en intresserad person så tänkte jag berätta lite grann om det hela. Det är så att när du har byggt en elproducerande anläggning och ska ansluta den till stamnätet, då skriver du ett anslutningsavtal. Och i det avtalet, det gäller väsentligen till evig tid, så länge anläggningen är igång. Och då talar det avtalet om att det här kan Svenska Kraftnät kräva av dig. Du måste uppföra det på ett visst vis. Du får inte bussköra hur som helst och vara kopplad på stamnätet. Så man har alltså reglerat att du ska hålla den här spänningen ska vara inom det här intervallet. Får jag aldrig gå över det här och aldrig under det där. Och så här mycket strömstyrka ska du ha och lite allt möjligt annat. Och det finns åt andra hållet också att Svenska Kraftnät kan kräva av dig att du gör det här och det här och det här i händelse av den och den situationen. Är det kris så kan vi kräva att du gör på det här viset för att hjälpa oss. Så allt det där avtalar man när man börjar. Eftersom de här avtalen lever i evig tid så har vi fått en problematik. Och det är att när man kopplade upp kärnkraftverken på det svenska nätet på 70- och 80-talet. På den tiden så körde man alla anläggningar ungefär som de var tänkta att köras. Men det som har hänt nu då,
när vi har lagt ner ganska många av de stabila och trygga planerbara verken som ska ligga i botten på systemet, alltid och tuffa att gå, och ersatt med produktion som kommer att gå lite hipp som happ där då, kallar det för vindkraft, så betyder det att vi ganska ofta nu kommer in i situationer när Svenska kraftnät hör av sig till i första hand kärnkraftverken och i viss mån vattenkraftverken och säger att ja, nu har vi lite problem här. Nu vill vi att ni kör era grejer på precis maxgränsen för vad som står i anslutningsavtalet. Och då säger då ägaren till hela, ja men snälla lilla Svenska kraftnät, det där var ju någonting som när vi byggde det hela så inträffar här 5 minuter om året. Inte 3 timmar om dagen. Mm. De här grejerna håller inte för att köra på det här viset under längre tid. Utan det är någonting som är gjort för att vi ska hjälpa er i en kortvarig krissituation. Det struntar vi i, kan då Svenska kraften säga om de så vill. Det står i avtalet och det gäller in till evig tid. Så att nu är det bara att packa sig efter det hela. Men är inte det en direkt fara för allmänheten? Jo, inte en direkt fara men en indirekt fara, därför att det här leder ju då till att vital utrustning slits ut mycket fortare än vad den var tänkt. Den körs alltså på ett sätt som inte var tänkt att användas. Och det får ju konsekvenser eftersom vi spelar in det här i Malmö. Här i Malmö finns huvudkontoret för ett bolag som har blåst upp ganska mycket damm om just den här saken, även om vi i offentliga rummet haft lite svårt att argumentera för det hela, för det krävs ganska mycket geek-snack för att förstå vad det egentligen handlar om. Men de har sagt att vi ger en massa tjänster till elsystemet genom vårt sätt att köra el och framförallt våra kärnkraftverk, och det får inte vi rimligt betalt för, utan med att vi har ett annat elsystem idag så måste vi in och rädda elsystemet mycket mer än vad vi behövde för några år sedan. Och där sliter ut vår utrustning och vi får inte betalt för att vi får lov att byta ut grejerna efter 10 år istället för efter 20. Och det är en problematik vi kan se i hela västvärlden. Det är inget unikt svenskt problem. Okej, jag vet inte om jag hängde med riktigt där. Är det för att vindkraftverken här i syd skapar så mycket instabilitet i nätet som kärnkraftverken då måste in och stabilisera? Är det rätt tolkat? Ja, men låt mig nu få chansen att föreläsa lite smått igen här. För det finns ett annat missförstånd, och det är att alla sätt att göra el skulle vara lika. Så är det inte rent tekniskt. De stora vattenkraftverken och kärnkraftverken i Sverige, de har så kallat synkrona generatorer. Det här är grekiska. Syn betyder lika, kron betyder tid. Det är generatorer som tillverkar alltid strömmen på samma tid. Och vad betyder det då? Jo, vi har växelström. Det betyder att strömmen åker inte från punkt A till punkt B, utan strömmen pulserar fram och tillbaka i ledningarna. 50 gånger i sekunden kommer en strömpuls. Och det är oerhört viktigt att det är exakt 50. Är du 1% ifrån 50 i sekunden, kommer du ner till 49,5 eller upp till 50,5 i sekunden, då är systemet så illa ute så då slår du av det och startar om det, för att det klarar inte av det. Alla manicker i hela systemet är byggda för exakt 50 och inget annat. Är det det vi kallar hertz? 50 hertz, ja. Det, och ingenjörer säger frekvensen är 50 hertz. Och jag säger då att det kommer 50 pulser i sekunden, och det är samma sak. Mm. När vi byggde upp det svenska elsystemet, då hade vi nästan bara sån produktion. Den dominerade väldigt mycket. Men förutom de här synkrona-generatorerna, där kan du ställa in så du får precis 50 pulser i sekunden och inget annat. De har en massa smarta ingenjörsgrejer som du kan ställa in, olika magnetfält och annat roligt. Men förutom dem så har vi 2000 små vattenkraftverk i Sverige, och vi har rätt många tusen vindkraftverk vid det här laget. De har asynkrona generatorer. A är också grekiska och det betyder inte. Så de är alltså inte synkrona. Utan asynkrona generatorer, det är en mycket enklare och billigare konstruktion. Men det den gör, det är att den anpassar sig till hur många svängningar du har i nätet. Så om du har 49,9 svängningar i sekunden istället för 50, då säger den asynkrona generatorn, ja, övriga nätet är på 49,9. Ja, men då anpassar väl jag mig till det, då kör jag också 49,9.
Det vill säga den låter övriga nätet styra vad den ska göra. Jag brukar säga att den är som svenskar. Den är konsensussökande. Den gör precis som alla andra och ifrågasätter ingenting. Va? Och det här leder till att har du för mycket sån produktion, då kan du inte styra tillbaka när du håller på att gå snett någonstans. Utan de gör bara precis som det råkar vara. Om du ligger på 49,9 och vill tillbaka till 50, då måste de här synkrona generatorerna göra det jobbet. Men nu får ju de slita och dra här, för nu ska de inte bara nu ska de styra tillbaka flera tusen andra anläggningar som inte hjälper till. Mm. Och det här sliter hårdare på utrustningen än i en situation där alla är med och hjälper till. Okej. Okay. Mm. Och i och med att vi har lagt ner 6 stora kärnkraftblock i södra Sverige så är den här effekten störst i södra Sverige. Det är alltså här som vi har minst möjlighet tekniskt att reglera tillbaka till det riktvärde som man ska köra elnätet på. Och vad är riskerna då? Vad kan hända liksom i praktiken i samhället? Är det bara att det är högre slitage i alla manicker? Eller kan det slå ut andra system i samhället då? Beror på illa det är. Om det är måttliga förändringar, då är det bara att du sliter ner grejerna snabbare och att det blir dyrare. Förr eller senare kommer ju det här att hamna på någon räkning. Men det här handlar alltså på, det hamnar, ja, om det sker i mitt fall, det jag beskriver här då, i kärnkraftverken, och de får inte betalt för det här, ja, det betyder ju att de får ju lägre lönsamhet då. Okej, så underhållskostnader ökar i princip i alla led i kedjan, och det blir vi slutkonsumenter egentligen i slutändan som får betala. Förr eller senare är det alltid slutanvändarna som betalar vad det än handlar om. Men sen har vi också effekten att, en annan effekt, det är ju att i och med att vi nu har mycket mera elproduktion än tidigare som varierar, den totala effekten varierar, hur mycket el som finns varierar väldigt kraftigt. Då måste man kompensera det genom att ha någonting annat som spelar emot. Tidigare när vi hade ganska lite vindkraft, då kunde vattenkraften göra hela jobbet. Så att då fick man lov att köpa några vattenkraftverk som drog ner på produktion när det blåste mycket och som drog upp när det blåste lite. Men nu har vi passerat den punkten där vattenkraften kan balansera vindkraften i Sverige. Det vill säga när vindkraften går för fullt så producerar den mer el än den samlade vattenkraften. Och även om du skulle stänga av vartenda vattenkraftverk så kommer du ändå producera mera el än vad du har tänkt dig. Och omvänt, om du sen går från maximal produktion i vindkraften till att det blir stiltje i hela landet, då kan inte vattenkraften kompensera för det än som du drar på fullt i alla vattenkraftverk. Varför inte det? Ja, därför att du har inte mer vattenkraft. Så enkelt är det med det. Så enkelt är det med det. Jajamän. Och det, sen är det ju också så att du kan inte dra ner flödet till noll i älvarna. Det tycker inte laxar och annat om. Och du kan inte gå från noll till fullt hur snabbt som helst. För då eroderar du sönder älvdalar. Det har ju ekologiska konsekvenser. Och du kan inte köra varje vattenkraftverk oberoende. Därför att de ligger ju flera stycken i samma älv efter varann. Så du måste ju ha ett rimligt flöde i alla samtidigt. För att det inte ska bli översvämning någonstans längs sträckan och liknande. Så det finns gränser på hur mycket du kan variera. Och det här har gjort nu att då måste man ju kompensera det här på andra sätt. Till exempel genom att Svenska kraftnät ber oljeeldade kraftverket i Karlshamn att okej, nu har vi problem här, ta och starta en oljepanna. Ja, säger Karlshamn, då får ni vackert lov att pynta upp en hel del slantar för det. Och kostnaderna för att stabilisera stamnätet har alltså ökat mycket snabbt i Sverige. Sedan? Ja, för 5 år sedan kostade, la man 1 miljard om året, i fjol la man 6 miljarder. Och då är det alltså underhåll egentligen? Det är i första hand att köpa någon för att stå och vara beredd och dra på när det behövs. Okay. Mm. Olika sätt att balansera systemet. Ja. Prognosen för 2024, 8 miljarder. Oj. Och Svenska kraftnät försöker väl att ge en bild av att det här inte bara är vindkraft, men ja, nästan alltihop det här beror alltså på vindkraften i Sverige. Och slår du ut det här på hur mycket vindkraftel som produceras,
det är ju mycket stålar vi handlar om. Va? Vi är storleksordning 20 öre i kilowattimmen i nätkostnad för den vindkraft vi har i Sverige. Då ska det klart för att snittpriset på el innan vi byggde vindkraft i Sverige var 35 öre i kilowattimmen. Det vill säga nu är vi uppe i kostnaden bara för att balansera i nätet det vindkraften ställer till med. Så är det ju en betydande del av kostnaden för att göra el överhuvudtaget om du har en stabil elproduktion. Men det här syns inte på din elnota, det syns på din elnätsräkning. Så okay. Den kommer på ett annat ställe. Mm, och den är väldigt hög just nu. Det är den. Och man höjde väl skatten nu i år också, men det kanske inte har med det att göra. Det har inte direkt. Sen nej. Jag tycker ju att det var felaktigt. Jag tycker man borde sänka elskatterna. Av andra skäl. Mm. Jag menar, el är en nödvändig vara och den insatsvara. Det är inte en slutprodukt. Det är rimligt att beskatta slutprodukten. Men att insatsvarorna du använder för att skapa någonting, det är ju rimligare att de inte har en hög skattesats. Nej, det är väl ska tas från en inkomstskatt, tänker jag. Alltså det är väl det som vi betalar skatt för annat. För att ha sjukvård och vägar i Sverige. Liksom. Kan man tycka. Kan man tycka, ja. Okej, men kan man inte bygga vindkraftsverk som har 50 hertz alltid? Jo, det är tekniskt möjligt att göra. Men det är fruktansvärt dyrt. Okej, sådana det... generatorer kostar i runda slängar dubbelt så mycket eller mer. Va? Så att det skulle bli för dyrt. Men om de, även om de kostar dubbelt så mycket, men om underhållskostnaden som 49,9 hertz medför och slitage och uppstartskostnader för Karlshamn och annat... Nu är jag inne på mitt, jag är kalkylerare, kanske du hör det. Men jag kollar alltid på kostnadsdrivare. Liksom, men om den summan är lägre, om man skulle bygga sådana vindkraftsverk som kör på 50 hertz stabilt, kommer man under de här pengarna då, som kostar, alltså de 8 miljarderna du nämnde? Mm. Delvis, men inte helt. Därför att då kommer du från obalans när det gäller att ha 50 pulser i sekunden i ditt eluttag. Det kan du plocka bort då. Men du har fortfarande kvar de obalanser som att de producerar jättemycket vid ett visst tillfälle och jättelite vid ett annat. Kostnaden för att ha någon i beredskap till att starta sitt oljekraftverk i det läget, den kommer du inte ifrån. Så den finns fortfarande kvar. Okej. Vad är det förutom att balansera hertzen i elnätet som blir i obalans då? Är det... Tillgång kontra efterfrågan. Och där är inte infrastruktur, alltså ledningar, nog att föra över kraften från norr till söder helt enkelt? Nu öppnar du Pandoras ask här, kan vi lugnt säga. Ja, det beror på hur man ser det. Återigen ett sånt ett rökigt akademikersvar. Jag ska ge ett ganska långt svar, men jag gör sammanfattningen först. Det går åt fruktansvärt mycket kabel om du har produktion med många små enheter utspridda över stort geografiskt område och om de dessutom varierar hur mycket de producerar. En gång långt tillbaka i tiden, nu pratar vi 2010 och 11 någonstans där i krokarna, då var jag Sveriges representant i OECD:s Nuclear Energy Agency, det vill säga ett samarbetsorgan inom kärnkraft för de rika länderna i världen väsentligen. Så jag satt i den vetenskapliga styrelsen. Och att jag som en ung liten pilt satt där som representation för Sverige, det är ju ett bevis för ointresserad Sverige av kärnkraft på den här tiden. Att de satte mig där. Nåväl, på den här tiden hade vi ambitionen att vi ska försöka bli kompisar med sol och vind där istället för att vara fiender. Mm. Så det första vi gjorde det var att försöka utreda sådana möjligheter. Och då lanserade vi en utredning. Jag gjorde inte jobbet, jag var med och tillsatte och tog emot den så småningom. Där vi gjorde en modellstudie. Vi tog 6 länder i världen. Och så låtsades vi att de inte hade något elsystem alls. Och så ska vi bygga ett elsystem från noll. Det närmaste landet var Finland. Och att det var just Finland, det berodde på att finnarna var villiga att göra studien utan att få betalt för det. För det, i de här sammanhangen så bjuder man på saker och ting. Så det var USA, Finland, Sydkorea och några länder till. Men i alla fall, Finland är nära och likt Sverige. Så vi tog det. Det är ju det mest näraliggande exemplet. Om man nu skulle bygga det finska elsystemet från noll.
Och så bygger man några stora elproducerande anläggningar. Skitsamma vad det är för någonting. Men i det här fallet då, ett par kärnkraftverk och några fossila kraftverk och lite vattenkraft och så. Och så drar ett elnät till det. Ja, då kostar det en viss summa. Och då visar det sig att elnätet kostade lika mycket som själva elproduktionen. Mm. Nästa steg var att okej, vi bygger istället några tusen små elproducerande anläggningar och sprider ut dem över landet. Men ändå med en skaplig geografisk fördelning så att mest nära stora användare och så. Nu blir elnätet tre gånger så dyrt. Själva nätet då? Själva nätet, ja. Och det beror ju på att när du har många små anläggningar, om du har få stora, då kan du bygga ett elnät som ser ut som blodomloppet i din kropp. Allt blod kommer ut i aortan först. Sen grenar den upp sig i fem stora artärer, en till huvudet, två till armarna, två till benen. Sen grenar de upp sig ytterligare ju längre ut de kommer. Och sen har du ett speglat system som gör samma sak fast tvärtom, venerna som för tillbaks alltihop till hjärtat. Det här är ett väldigt effektivt sätt att transportera ut mycket blod i din kropp. Men om du istället hade haft tusentals små kapillärer ut från hjärtat ut till varenda del av din kropp, då hade din kropp varit fullkomligt fullsmockad med blod, med blodbärande organ. Och det är samma sak här, att om du har tusentals små anläggningar och du ska kunna flytta elen så att du ändå kan förse stora användarcentra med el och liknande, då måste du kunna köra, dels måste du kunna köra elen i två riktningar i kablaget istället för att det är enkelriktat. Ja, då måste du ha mer kapacitet till det. Och du använder metallerna sämst längst ut i systemet. När strömmen kommer ut från Forsmark, Sveriges största elfabrik idag, va? Då kommer det alltid ut ungefär lika mycket och det går i ungefär samma riktning ut på en stamledning som ska söderut i Sverige. Där använder man kopparn väldigt effektivt. Längst ut i ditt hus används kopparn urdåligt relativt sett. Du har ett eluttag i väggen där borta och det är inte inkopplat mer än några timmar om året. Resten av tiden står den där kopparn och gör ingenting. Så att ju längre ut i systemet kommer, desto sämre använder du naturresursen. Är det på grund av förluster? Nej, det är på grund av att du har större variation i användningen. Okej. Okay. Ja, i ditt eluttag som du använder 5 timmar om året, ja, det betyder ju att 8755 timmar om året används den inte. Då kan du ju snabbt räkna ut hur stor andel av tiden. Det är väldigt dålig kopparanvändning. Du har ju det av andra skäl naturligtvis. Men, och du kan ju också se att om vi tittar på ett bostadsområde. Ledningen fram till bostadsområdet. Om du har 1000 bostäder där, säger vi. En liten svensk småstad. Snittet av hur mycket el du använder är ganska konstant. Men användningen i vart och ett av husen varierar ju väldigt mycket. Så att den där ledningen fram till bostadsområdet, den behöver ju inte vara lika stor per capita. Du var inne på per capita här förut. Mm. Per capita behöver ju inte den vara lika stor som ledningarna är i vart och ett av husen. Nej. För i vart och ett av husen har du situationen att du kommer hem och behöver laga middag och då drar du på 2 kilowatt på spisen. Men alla kommer inte hem och lagar samtidigt. Så du måste inte ha 1000 gånger 2 kilowatt kapacitet fram till bostadsområdet för att laga mat. Okay. Och de här effekterna, de är så stora när du kommer upp i skalan miljoner användare och liknande, så att du behöver väldigt mycket kablage för att om du ska ha väldigt många små producenter som ska förse väldigt många användare med el och det ska funka. Okej, okay, så du menar då att om man skulle bygga en massa vindkraftverk till exempel, tusentals vindkraftverk, då måste var och en av dem ha kabel fram och de kommer inte användas lika ofta eller frekvent som om man skulle bygga en stor kabel från ett kärnkraftverk. Helt rätt. Som alltid kommer användas. Du kan få siffrorna på det till och med. Ja, gärna. Ett typiskt kärnkraftverk har en så kallad kapacitetsfaktor på runt 90%, det vill säga i snitt producerar 90% av maximal el den kan skicka ut. Och den kan inte skicka ut mer än maximum. Så du bygger en kabel som klarar 100% och i snitt går den på 90%. Ja, 10% av kabeln i snitt används inte under året. Mm.
Ett vindkraftverk ligger på en kapacitetsfaktor på 25% kanske. Det beror på om man kollar med branschorganen eller om man kollar den verkliga statistiken. Där kan man få lite olika siffror. Men inte ovanligt med runt 25% om det är på land. Okej, så kabeln används 25% kapacitet av vad den klarar av? Ja, i snitt. I snitt. Det beror ju på att du har så stor variation i produktion. Du måste ha kabeln så att den klarar när verket går för fullt. Men i snitt går verket på en fjärdedel av full fart. Mm. Utslaget på ett helt år. Utslaget liksom. Över ett år. Ja, va? Ja. Mm. Okay, så det betyder att här går åt en fruktansvärd massa koppar som inte används lika optimalt som om du kommer från en anläggning som går med jämn fart hela tiden. Okej, okay, och det är en, om man ska förenkla det lite, det är en engångskostnad egentligen. Som man installerar kabeln, sen ligger den ju i marken. Ja. Så att det är engångskostnaden som blir väsentligt mycket högre om man ska bygga ett land från noll och så bara ha massa vindkraftverk. Ja. Så det är engångskostnaden som är högre. Det är inte liksom någon underhålls... Det är inte driften. Nej, okej. Okej, okay. Okay, och den här studien, eller vad det nu var, visar på att om man bygger ett land från noll och man ska bygga om ett elnät eller ut ett elnät, då är det typ kärnkraft, vattenkraft som är billigast. Ja, det är det. Ur nätsynvinkel ur är det så. Nätsynvinkel, ja. Och de fossila. Jag brukar tjata om det och skaffa mig nya fiender. Men vi måste ju ha klart för oss att jag är ingen älskare av fossil energi, och det är ett av skälen till att jag jobbar med kärnkraft. Men vi måste ju ha klart för oss att 2/3 av all el på jorden produceras med fossil energi. 85% av all nyttig energi i världen kommer från fossila källor, för i transportsektorn så står de för nästan 100% och lägger ihop alltihop. De dominerar totalt, och det är fossila bränslen som gjorde att vi gick från fattigdom till att bli rika. Industriella revolutionen, man eldade kol på 1700-talet i England, vi lärde oss använda olja. Allt det här är det som har skapat ett samhälle med hög livskvalitet. Det är inte snutet ur näsan att säga att ja, men nu struntar vi fossila bränslen och så gör vi något annat. Det är en enorm utmaning, och att underskatta den, då kommer man att göra felaktiga satsningar. Alltså man kan ju inte det rent praktiskt. Du kan ju inte, det är ju fortsatt, som du nämnde, fossila bränslen är ju en stor del av eller i princip hela transportsektorn. Jaha. Du kan ju inte bara förbjuda det. Som vissa mål är nu idag, typ 2030 eller vad det är, att vi ska förbjuda försäljningen av fossilfria bilar eller vad det nu är. Alltså det är ju omöjligt i praktiken att förbjuda det, för att vi har inga alternativ. Nej, och det finns en annan sektor vi inte pratar om, den kallas för jordbruket. Precis. Det har ju varit enorma bondeprotester i Europa som av någon anledning inte skildras särskilt mycket i svenska så kallat etablerade media. Vi måste ju ha klart för oss att jordbruket idag är ju fullkomligt drogat av fossila bränslen. Min far föddes för drygt 100 år sedan. På den tiden var bortåt 80% av Sveriges befolkning jordbrukare. De var bönder. De hade en täppa, de hade en häst, i normalfallet ett par kor eller någonting sånt. Det här räckte till att producera sitt eget käk. Och ett litet överskott. Och det gjorde att vi kunde inte ha mer än 20% av befolkningen som gjorde någonting annat än att göra mat. Idag är situationen att mellan 1-2% av Sveriges befolkning är bönder. Tack vare fossila bränslen så kan varje bonde idag göra käk åt 50 andra personer. Det betyder att man frigör 49 av 50 personer till att göra något annat än krubbet. Det vill säga de blir ingenjörer, läkare, lärare, sjuksyrror, sådana som gör livet värt att leva för alla oss andra. Men det beror ju på att vi använder dessa fossila bränslen. Ett jordbrukssamhälle med låg energiomvandling, du kan inte bära sånt som hjärtoperationer och liknande i ett sådant samhälle. Du har inte råd att avvara folk från matproduktionen till högspecialiserad vård. Och det här glömmer vi väldigt lätt bort. Om man nu får fortsätta att dra en lans för de stackars bönderna här som jag tycker har blivit illa behandlade, så är det så att
det kommer in på fler ställen. Det är ju inte bara att det går åt fossila bränslen till att köra traktorn och tillverkaren och så, va? Men konstgödningen. Ordet konstgödning får ju folk att säga att det är något konstigt. Ja, mineralgödsel kan man kalla det för också. Det är ju så att vi skulle inte kunna vara 8 miljarder människor på jorden om vi inte hade mineralgödsel med Haber-Bosch-metoden. Och hur gör man den då? Ja, med fossila bränslen som råvara, det gör man utav fossil metangas. Som man sen gör vätgas av, som man sen och så vidare. Så att de fossila bränslen är ju en förutsättning för att vi ska kunna gödsla våra åkrar. Och det här glömmer man bort. Det går åt väldigt mycket fossil energi in i jordbruket. Det här är inget vi bara kan önska bort. Nej, det känns som vi är väldigt, väldigt i ett modernt samhälle som vi är. Att, alltså jordbruket tänker man ju inte på. Allting är så bekvämt idag. Ska du ha kött eller mjölk eller smör, då går man ju till sin Ica eller till sin Coop eller vad det är. Mm. Man går inte till sin ko, man går till sin Coop. Ja. Nej, och det var inte länge sedan det var. Alltså, det var 100 år sedan för din far som bodde i ett jordbrukssamhälle, och det var ännu tidigare för min far till exempel. Och det är inte så många generationer sedan där vi tillverkar eget smör och egen mjölk. Men det har gått väldigt snabbt till, från den tiden till där vi är idag. Lite för snabbt kanske. Jag tror att vi har blivit lite framgångsskadade. Mm. Det har gått fort, men nu har vi situationen att det är ganska få människor som minns ett samhälle med armod. Det är inte många människor vid liv idag som kommer ihåg när det var svält. Senast det var svält i Sverige var 1917, och det är nästan ingen som minns det själv idag längre. Mm. Och det här gör att de flesta människor har levt hela sitt liv i en situation där man aldrig har behövt fundera på att det verkligen kan gå snett. Mm. Och därför har vi blivit lata, feta katter som tror att allting funkar även om vi misshandlar det. Var det kanske det som hände, om man ska dra paralleller till elnätet? Var det kanske det som hände hos beslutsfattarna när vi hade en stabil produktion av kärnkraft? Och vi hade stabilt nät och i vissa dagar kanske överflöd av energi. När man började då det här med avregleringen och bygga ut vindkraftsverk och prova det. Vi kanske hade det för bra en längre period. Och då experimenterar man med vindkraft och sol och tänkte att nu är framtiden här. Och så avreglerar man eller stängde ner kärnkraftverken samtidigt. Förstår du vad vi kommer in på? Jag tycker det är en mycket rimlig analys i sammanhanget. Sen tror ju jag att det var inte bara det, men jag tror definitivt att hälsan tiger still, allting fixar sig, det gör inget om och så vidare. Jag tror det definitivt fanns med. Men drivkrafterna var, som jag ser det, ideologiska. Vi tycker inte om kärnkraft. Och nu lägger vi ner det, och det kommer att gå och klara sig ändå och så. Så jag tror en kombination av ideologidrivet och att vi hade ett så robust system så det tålde att vi la ner en del. Vi misshandlade systemet en del, men det funkade ändå rätt skapligt. Så det tog lång tid innan problemen verkligen flöt upp till ytan. Mm, och där är vi idag, känns det som. Ja, alltså där vi börjar tänka liksom, oj, vad hände? Vad gjorde vi? Det känns som vi är där idag. Mm. Och nu äntligen så börjar man prata om att bygga nya kärnkraftverk, gör man väl. Och sen vet jag inte om det har tagits beslut eller om det någonsin kommer göras. För att du nämner ju ideologi, och ideologi, jag har väldigt svårt för alla ideologier. Jag tycker det kan vara farligt, det kan absolut vara bra också. Men problemet med en ideologi, oavsett vilken, är att man fastnar i en åsikt. Även när man inser att man har fel så vägrar man att ge sig, för att det blir som en klan. Och man vill inte liksom vara den mogna i rummet och erkänna sina fel. Och då kör man på som vanligt, även om man vet att man har fel. Så att just elförsörjningen, elnätet, vi måste hitta en modell, oavsett vem som sitter i makten, vem som vinner valet. Den måste vara mer långsiktig, alltså själva planeringen. Och det där jag tror det har felat lite, för att
Jag tror du nämnde det i din bok också att man om de borgerliga satt i regering till exempel, då hade de en plan. De sa till exempel att nu ska vi bygga kärnkraft de närmsta 10 åren, och sen så vann kanske Socialdemokraterna vann valet och så rev de upp det förslaget. Det blev för mycket ryck i bestämmandet, och de som bygger kärnkraftverk känns ju inte trygga i det, att nu ska vi bygga och sen vinner någon annan valet och då är det, nej men nu ska vi inte bygga. Liksom, det blir en instabilitet och det drabbar samhället. Liksom. Mm. Ja, och du sätter fingret precis på det som har varit problemet inom energiområdet, att vad du än ska göra så tar det tid. Det finns ingen quick fix. Det enda du kan göra på en mandatperiod när det gäller ny elproduktion, det är att bygga fossil gaskraft. Det hinner du på en mandatperiod. Allting annat tar längre tid än så. Även om man då säger att det går fort att bygga vindkraftverk. Ja, när du väl har gjutit den gigantiska klumpen ut i skogen och skruva fast en stålpinne på det och upp med en turbin, det går ganska fort. Men att komma fram till den punkten tar ganska många år innan dess. Det gör du inte på en mandatperiod. Det tar 2 eller 3 det också. Och när du är i situationen att omfattande investeringar tar flera mandatperioder och varje val, så kan du hamna i situationen att det kommer en regering som säger nej, det här får inte du göra. Och att du har gått till banken och lånat pengar, det struntar väl vi, du får ingen kompensation. Det är klart att det är väldigt avkylande på intresset. Det finns en myt i samhället om att det är väldigt dyrt att bygga kärnkraft. Ja, jag brukar säga att det är inte dyrt, men det är mycket pengar. Du måste upp med väldigt mycket pengar. Men det kan man klara på en privat marknad. När flygbolag vill ha nya flygplan och köpa en ny flotta, då går de och handlar flygplan för summor som inte är så värst långt ifrån vad det kostar att bygga ett kärnkraftverk. Men skillnaden är att flygbolag, de är inte rädda för att efter nästa val kommer en regering som förbjuder flygning. Utan det är just den här politiska osäkerheten att jag kan förlora hela min investering och jag får ingen kompensation. Det är ju det som begränsar intresset för det hela. Ja, och det är det som gör att man ju inte bygger. Det är väl det som hände i Sverige. Sen är det såklart 100 andra faktorer som spelar in också. Men om du fick ett trollspö här, Jan, och fick bestämma fritt. Hur hade vi gått vidare nu? Vad hade vi gjort? Vilka beslut hade du tagit för att liksom komma ur den här? Man kan ändå kalla det för, jag vet inte om man kan säga en elkris, men någon form av kris tycker jag vi sitter i rent elnätsmässigt och elförsörjningsmässigt, det tycker jag. Jag måste ändå kratta manegen först. Va? Det är att du kan dels ha planerbar el. Sån el där du själv bestämmer att nu kör jag och producerar el kontra att nu behövs det inte, nu dra ner. Och sen har du då den väderberoende elen. Du får vad gudfader tycker att du ska ha just nu. Att nu ska solen skina och nu ska det blåsa. Och vi har hamnat i en situation i Sverige att vi har för mycket väderberoende och för lite planerbar el. Du kan ha en del väderberoende el i din mix, men går du över, säg 10% får du problem. Och vi har 20 idag. Så vi behöver mer planerbar el. Och mycket för att elnätet och överföringen ska fungera bättre. Det är mycket där vi behöver den, snarare än att vi behöver en viss mängd el under ett år. Utan mer, och vi, för att vara säker på att du har den kalla vinterdagen och liknande. Men planerbar el, det finns egentligen 5 tekniker att göra det. Det är vattenkraft, det är kärnkraft och det är de 3 fossila. Kolkraft, gaskraft och oljekraft. Om man nu säger att nej, vi vill inte ha någon fossilkraft, då har det ökat 3 av 5 då. Dessutom de 3 som tillsammans står för över 60% av elen i världen, där har ökat dem. Sen den planerbara elen behöver vi i södra Sverige. För det spelar roll var den står någonstans. Eftersom den inte bara ska producera en viss mängd el, utan den ska också hjälpa till att få elnätet att fungera. Och bristerna är i södra Sverige, framförallt söder om Värnamo, SE4, det vill säga, nu spelar vi in i Malmö och hårdast drabbat. Så att den behöver byggas i södra Sverige. I södra Sverige har vi inga vattenkraftsresurser kvar att bygga ut.
Vi har byggt allt som finns nu väsentligen. Det betyder att vill du få ett stabilt elnät i södra Sverige utan att bygga fossilkraft, då kan du välja mellan kärnkraft. Och då tycker folk att jag är en fruktansvärd köpt propagandist som säger detta. Men det är bara ren och skär logik. Visst, det är bra för min business om det byggs kärnkraft. Men det här är ett logiskt resonemang. Vill du ha stabil elproduktion i södra Sverige och inte vill ha kärnkraft, ja, då får du lov att bygga fossilkraft. Det är det du har att välja på. Sorry, så ser verkligheten ut. Ja, det finns ju inget alternativ. Nej. Vad jag kan komma på i alla fall. Nej, det gör inte det. Nej. Och sen kommer alltid någon dragande, ja, man kan bygga lite biokraft här och där. Ja, ja, på marginalen några procent. Men ska du verkligen göra ett Alexanderhugg och få ordning på situationen så räcker inte det. Jag är ledsen. Så att så ser verkligheten ut. Och då är frågan, vad skulle jag göra? Nu får jag trollspö här. Nu blir jag statsminister och jag får ett 15-årigt mandat eller någonting sånt. Ja, jag skulle initiera kärnkraftsbygge. Av det enkla skälet att det är det enda alternativ vi har kvar där vi själva har kontroll över situationen. Men det betyder inte att det här är lätt, snabbt och billigt. Det är det inte. Det kommer att ta tid. Det kommer att göras misstag. Det kommer att bli förseningar och fördyringar. Och det beror inte på att det är kärnkraft, utan det beror på att det är ett storskaligt byggprojekt. Och det ser man i väldigt många stora industriella satsningar och byggen av infrastruktur, nya järnvägar och tunnlar, Västlänk i Göteborg, you name it. Att stora projekt som man gör vid enstaka tillfällen, där är väldigt ofta förseningar och fördyringar. Och det beror på något så enkelt som ovana. Allting kan man inte läsa sig till i en bok, utan mycket lär man sig på jobbet. Och det gäller också att gjuta betong till kärnkraftverk. Om vi tittar på de fördyringar som har varit i kärnkraftshistorien, så är det väldigt ofta att gjuta betong som har varit problemet. Mm-hmm. Ja, betong är inte samma sak som betong. Betong betyder att du krossar en massa sten och sånt, det är den lätta delen. Men sen framställer du alltså av kalksten, så tillverkar du bindemedel som ska binda ihop den där betongen. Och sen blandar du allt upp med vatten och lite annat smått och gott. Exakta blandningen avgör egenskaperna. Men betong tillverkar du alltid lokalt, för det är så dyrt att flytta på. Man flyger inte ett flygplan från Frankrike med betong för att gjuta ett kärnkraftverk i Sverige och inte bygga en bro heller. Utan man bygger en betongfabrik så nära man kan och krossar granit. Krossad granit i Sverige och krossad kalksten i Frankrike har olika egenskaper. Och i ett kärnkraftverk vill du ha tung betong som är bra strålskydd, så gärna, du tar gärna järnmalm eller någonting sånt som är mycket tyngre än vanlig lätt gnejs. Så att precisa sammansättningen och hur du blandar och sånt där, det är jättekinkigt. Och det har inträffat väldigt många gånger att man inte har lyckats blanda rätt, utan det har blivit håligheter i betongen och du har inte rätt hållfasthet och så. Så att, och den sortens lärdomar, de lär du dig på plats utifrån de lokala förutsättningarna. Och därför vet vi också, om du tittar i historien, så ser du att ska du bygga ett verk på ett ställe en gång med folk som inte är vana, så är det ofta det blir försenat och fördyrat. Men om du redan från början säger, nu ska jag bygga fyra identiskt lika prylar som ligger på rak rad här ute vid kusten. Projekten som helhet brukar hålla tid och budget, nästan alltid. Men enhet nummer ett blev försenad och fördyrad. Men du tar igen det på enhet 2, 3 och 4 när du har lärt dig. Såklart. Vi tar det nya verket i Baraka i Förenade Arabemiraten som exempel. De bygger 4 stycken. Den fjärde går igång ungefär just nu. Den kostade hälften så mycket som den första. Och det kan jag tänka mig arbetstid. Det mesta. Ja, den stora skillnaden där, allt vad förseningar innebär. För det är inte bara arbetstid, utan det kostar jättemycket att göra om saker och ting. Om du redan har gjutit någonting och upptäcker att det här funkar inte och du är tvungen att bila bort armerad betong och göra om, det är oerhört mycket dyrare än att gjuta det första gången. Men sen har du också alla de här businesskostnaderna. Okej, vi ville ha den här turbinen till det här datumet och så blev det försening i betongen. Så nu
kan, nu vill vi ha turbinen ett år senare. Ja, nu måste du betala straff till leverantören. Eller så får du ställa turbinen stående så här ute i busken någonstans och vänta ett år, och då hinner den börja rosta. Så när du sen ska starta den så går den ju skevt och du måste lov att renovera den. Det var ett problem man råkade ut för där i krokarna, att det där ligger ute vid havet, vid Hormsundet, Persiska viken. Och det är ju jättevarmt hav och jättevarmt land och jättesalt hav. Och när man då hade fått in stora tunga komponenter och man kunde inte stoppa in dem på direkten utan var tvungen att vänta ett år tills man var färdig med den byggnaden de skulle in i, då hade de ju börjat rosta. Och att reparera dem då för det rostet, det kostade ju stora summor i sammanhanget. Så allt som gör att ett tidsschema förskjuts orsakar extra kostnader i ett komplicerat bygge. Okej, okay. Såklart. Så att om du hade fått använda ditt spö då hade vi byggt mer planerbar kraft i södra Sverige? Ja, och vi hade byggt identiska anläggningar, många identiska anläggningar. Mm. Så att vi hade kunnat ta förlusterna på första och kanske en bit in på andra, det är lärpengarna. Och sen hade det hela tickat på i jämn fart, en ny anläggning per år. Mm. Tuff, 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 tuff. Och så bygger man hela flottan i ett svep. Mm. Kolla, alltså, allting vi har pratat om idag i siffror, statistik, dödsfall, så känns, även om kärnkraft kan vara lite skrämmande, det finns risker. Där är väldigt mycket säkerhet inbyggt. Kollar man över tid så sa vi att det var inte så jättemånga. Det är klart, ett dödsfall är för mycket, absolut. Men om man jämför med vattenkraft, vilken siffra var det vi sa om kärnkraft med dödsfall? Ursäkta att jag avbryter här, va? Ja. Men nu har vi jämfört med vattenkraft. Och vattenkraft är ändå rätt bra i sammanhanget. Det största sättet att göra el i världen är kolkraft. Där dör bokstavligen miljoner människor varje år. Främst då i gruvbrytningen, men sen också på grund av utsläppen, det vill säga det de släpper ut. Och nu pratar vi inte koldioxid. Koldioxid är ofarligt för människor, utan de andra ämnena som släpps ut, det dödar bokstavligen miljoner människor på jorden. Och det är alltså inte när en olycka, utan när kraftverket fungerar som det är tänkt. Så, och det pratar man överhuvudtaget inte om i sammanhanget. NASA av alla organisationer gjorde en utredning för några år sedan där de kom fram till att kärnkraften i världen, sa man, den har ersatt kolkraft. Och hade vi kört kolkraft och gjort samma mängd el, då skulle 80 miljoner människor ha dött på grund av det. Är det långtidseffekter av utsläpp som kan leda till cancer och sjukdomar, ja, och andra lungsjukdomar? Ja, EU gjorde en liknande utredning 2009, om jag minns rätt, hette Extern. Den kan du hitta om du googlar duktigt, den är inte alldeles lätt att hitta. Där man kom fram till att i EU på den tiden så hade vi mellan 6000 och 13000 extra dödsfall per år på grund av utsläpp från första hand koleldning. Och vi hade ungefär 250 000 extra astmatiker inom EU på grund av utsläppen från elproduktionen. Och det är alltså då från de fossila. Okej, då kunde man se en direkt koppling till. Ja, det ser man. Okej, det har vi inte ens pratat om. Nej. Nej. Och det är ingen som pratar om det. Utan man pratar om att kärnkraft är jättefarligt med noll direkt relaterade döda. Även med en generös idé, om vi tar med sånt, även andra typer av dödsfall och liknande. Det handlar om hundratals eller några få tusen, beroende på hur långt ut vi drar cirkeln då. Men det är ju ändå oerhört lite jämfört med de ledande sätten att göra el på jorden. Och de snackar vi inte om. Nej. Jag måste bara fråga om Barsebäck. Mm. Det ligger ju oss varmt om hjärtat här i Skåne. Jajamän, mindre varmt om hjärtat i Danmark. Behövde vi lägga ner Barsebäck? Naturligtvis inte. Jag menar, ordet behöva, det är ju ett sånt där begrepp som lite gummiartat, det beror på vad man lägger in i behöva. Nej, det fanns ju naturligtvis ingen sånt skäl, utan det här gjordes av skälet att vi hade en statsminister på den tiden som hette Göran Persson som behövde stöd av Centerpartiet för att få se igenom sin budget i riksdagen.
Så det här var ju liksom priset för det hela. Och Göran Persson sa ju efteråt också att ja, men det här var ju en kostnad värd att ta för att få igenom budgeten. Det sa han då. Ja. Sen var det ju naturligtvis tanken att göra danskarna glada också. Men det viktigaste skälet var ju att få igenom budgeten med hjälp av Centern. Men var inte danskarna, nu kanske jag minns helt fel, men var inte de önskar inte de ett kärnkraftverk i deras närhet en gång i tiden? Jo då, det är ett exempel på att historien kan ändra sig. Det var så att 1965 så hörde Danmark av sig till Sveriges regering och sa att snälla, bygg ett kärnkraftverk nära Danmark. Vi vill gärna ha el och värme och sånt. Och på den tiden hade Danmark tänkt sig att bygga egen kärnkraft, men de hade inte kommit lika långt i utvecklingen. Så det vore ju bra om Sverige byggde först då, så att Danmark kunde haka på. Sen ändrade Danmark sin politik under resans gång. Ja, 40 år senare cirka så ville man lägga ner Barsebäck. Ja, betydligt tidigare än så faktiskt. Det var under 70-talet som det svängde. Så. Jaha, ja. Okej. Okay. Luke Barsebäck, sa danskarna då. Mm. Där ser man. Men om vi backar bandet så var det ju så att på 70-talet hade man ju inte börjat prata om klimateffekt eller någonting sånt. Och på den här tiden så hade ju Danmark i stort sett all sin el från att elda kolkraft. Och tyckte det funkade alldeles utmärkt. Vad ska man ha en massa läskig kärnkraft för? Mm. Och de räknade ju inte på hur många danskar som dog varje år på grund av kolkraftverkerna. Mm. Ja. Hade danskarna inte en stor andel naturgas också? Eller det kom mycket senare? Ja, det kom senare. Okay. Man upptäckte ju då gas och olja ute i Nordsjön under 70-talet. Mm. Okej. Okay. Som en direkt effekt kanske av oljekrisen så letar man andra källor kanske? Eller det? Jag vet inte om det var så att man bara letade och råkade snubbla över eller om det var just oljekrisen som gjorde att man började leta väldigt tydligt. Mm. Men vi har ju Ekofiskfältet mitt ute i Nordsjön som då är gränsen, skärningspunkten av ekonomiska zonen för Danmark och Norge och Storbritannien och Nederländerna och Tyskland. Alla har ju liksom en liten rimpa där mitt ute i mitten på Nordsjön och där finns det ju ett stort gasfält, gas- och oljefält. Jaha, okej. Okay. Det är det som gjorde Norge rikt, att lillebror Norge numera sparkar oss i skrevet och mycket rikare än vi, det är ju olja som gör det hela. Ja, man får nästan säga att de har blivit storebror i ja. Mycket. Då ska jag säga någonting som inte heller sägs i svenska media. Sverige har olja. Jaså? Ja, det finns olja i närheten av Gotland. I Sveriges vatten? Jajamän. Har jag fått lära mig av en tidigare chef på Sverige Swedish Petroleum. De heter något annat nu för tiden. Och det har vi vetat sedan 70-talet. Men vi kom fram till att nej, den ska vi inte använda för vi vill ha fina och goda världsmedborgare som inte är rika oljeshejker och så. Så att vi använder inte den. Vad är det du säger, Jan? Nu blev jag väldigt, väldigt... Det känns som att vi får ta det som ett helt eget avsnitt nästan. Ja, det tråkiga är att nu har jag uttömt min kunskap. Detta har jag fått reda på av en tidigare hög chef inom Sveriges dåvarande oljebolag. Mm. Ja, det är en väldigt, väldigt händelserik värld vi lever i, det måste jag säga. Men för att koppla ihop allting, jag tror tyvärr vi måste runda av kanske. Vi hade kunnat Redan? Vi hade nog kunnat prata hela dagen, känns det som. Jag har lärt mig en massa i alla fall och jag hoppas alla som lyssnar har lärt sig en massa. Är det någonting du vill runda av med, något speciellt som vi inte har tagit nu som vi kan ta lite snabbt eller ska vi avvakta till någon annan gång kanske i framtiden och prata om din nya bok som du kanske vill promota lite här? Jag kommer gärna tillbaka och berätta om den så småningom. Det är då en mera så här funkar det bok. Men jag kan väl runda av lite grann med att berätta om en händelse när jag var i nedre tonåren. Min mormor Märta, hon var en väldigt fridsam människa. En snäll frikyrkotant som aldrig höjde rösten, aldrig pratade politik. Hon skulle aldrig skälla ut en person eller så. Hon höll en väldigt, väldigt låg profil. Hon satt och stickade och var nöjd med livet. Vi satt och tittade på tv på den tiden. Det bara fanns två tv-kanaler i Sverige. Det var en fredagkväll och så var det något sånt, jag tror det var Nygammalt med Bosse Larsson. Något sånt där snällt program. Och han intervjuade en besökare i programmet som sa någonting om den gamla goda tiden. Då blev det svart i ögonen på mormor Märta. Det enda gången jag någonsin har sett henne upprörd och arg.
Och då brast hon ut. Det fanns ingen gammal god tid. Hon var uppväxt i en fiskarsläkt då, ute på en ögrupp ute i havet. Fiskargubbarna var ute hela natten och fiskade strömming. Och även om det var snöblandat, regn och blåst. Och när de kom hem på tidiga morgontimmarna, då hade de söndervärkta händer. Och hade de tur så kunde de få en smörgås att äta, om det fanns något att äta överhuvudtaget. Och blev man sjuk så dog man, för det fanns inte mediciner på den här tiden. Det är mycket bättre nu. Nu har vi elektricitet. Så min mormor Märta, med 6 års folkskola som enda utbildning, hon förstod sambandet mellan energi och ett värdigt liv mycket bättre än den genomsnittliga riksdagsledamoten i Sverige idag. Mm. Ja, jag håller faktiskt med. Jag håller med. Vi har satt oss i en väldigt, väldigt onödig, konstig och rent av dum situation. Men det är alltid lätt att vara efterklok. Men i detta fallet kanske man skulle sett det komma. Det är ett uttryck som de gillar att använda i politiken, att de inte såg saker komma. Men vi får hoppas nu här framåt att våra politiker och andra beslutsfattare tar saken i sina egna händer och gör någonting bra. Vad tror du om det? Är det någonting som kommer hända? Om vi inte byter regeringen. Man kan ju alltid hoppas. Man kan hoppas, ja. Okej, Jan. Jag tackar så jättemycket för att du kunde komma. Det var kul att vara här. Ja, vi har hållit på i 3 timmar nu här. Så att, du är varmt välkommen tillbaka ännu en gång. Tack så jättemycket. Så håller vi här. Det gör vi. Ja.